Och då var vi på rull dit det lutar. Ja, vad ska vi säga Conny? <laughs> vi har två timmar på oss att utveckla det. Så... <laughs> <laughs> det lär visa sig. <laughs> En sak som vi måste mm. återkomma till det det här DCA-avtalet. Alltså, vi måste... Eh, alltså liksom... Ja vad ska vi säga? Utveckla tankar kring det här. Vad är det här för någonting? Och, och varför egentligen? Och, och, och så. För det här verkar ju liksom... Ja... Och nu ska de ha de demonstrationer och grejer också. Mm. Demonstrera mot mm. avtalet? Mm. Jaha. Okej. Okay. Vilka ska göra det? Nej det vet jag inte vilka exakt. Det är de gamla vanliga som brukar demonstrera alltid när det ska demonstreras. Så där. Uh. Demonstrationsentusiastiska. Ja men de ja. ja så. Mm. De som gärna går runt med plakater det står frihet på. Ja men sådana grejer och, och, och ändå glömmer en massa saker på något vis. Man, ja. ja går man runt med plakater det bara står frihet på då har man glömt massa saker. Ja det har man glömt faktiskt. Det har man gjort. Ja. Massor med saker. Ja, folkbildningen går ju rätt så snabbt skulle man väl kunna säga. Och ja, den blir inte mindre tydlig alltså. Nej, Nej det blir den inte. Det, tydligare. det regnar ner luftlandsättningspersonal alltså över landet. Mm. Som, som ja, gör, så en del skadar alltså. Ja men det brukar man nog ha med, med den typen av mängd. Så mm. säga. Den mängden den följ, det följer med lite skador, lite stukade fötter och såna mm. grejer. Det kan jag tänka mig. Ja, ja. i låg höjd, 300 meter. Okej, okay, då kan jag absolut tänka mig det. Mm, mm. Sådär så att det... Eh, ja det man kan notera, det var inga svenskar som hoppar fallskärmen den här gången kanske. Men det kan ju ha sin naturliga okay. förklaring. Faktiskt, det kan det ju ha. Visst kan det, det. Som har med det här DCA-avtalet att göra. <laughs> Visst. Ja. Sveriges belägenhet är ju lite, lite mittemellan skulle man kunna säga va? Och sen flaggan gick upp på kastellet så har du ju varit lite sådär och ändå några år sedan. Ja va? men jag tänkte i stort alltså det är historiskt det, Vi, ligger, vi ligger lite mittemellan då de här större makterna eller krafterna på något vis. I alla fall vad det ser ut som. Men i själva verket verkar det ju vara väldigt annorlunda. Optiken är ju speciell. och När till och med Joe Biden börjar prata om Raoul Wallenberg och det där med att han är USAs andra hedersmedborgare. Och är Raoul det... Det? Ja, han är ju det. det, är det ja. Och, och, ja det var ju väldigt konstigt. Och sen, sen så var ju Joe Biden den som förde talan för de anhöriga gentemot den ryska staten där också angående de här handlingarna som Stalin skulle begagna sig av för att idka utpressning mot de som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Mm. Mm. Och det här gör ju Biden, Biden strax efter att Sovjetunionen rasar ihop 1991. Var det inte innan till och med? Va? Det på 80-talet. Var det till och med på 80-talet? Okay. Ja. Mm. Det kan det vara. Det är länge sedan i alla fall. Ja. Han stack in näsan i Mm. Det där är ju lite konstigt. Eller, ja, jag låter det när det är då men, men det spelar ingen roll. Han har, har ju fört talan i alla fall för eh, anhörigkretsen där i de här sammanhangen. Ja, om det sen var mm. 30 eller 40 år sedan. Ja mm. det spelar liksom kvitta. Va? Ja, lite och, sen kommer det upp då i Dagens Nyheter om Finland. Finlands saker ju vår har vi lärt oss att ställa Polaris. Vet vi vad det var? Och, Ja, Hörningsholms slott vet du också bra. Det vet, visste tydligen general Patton också. Ja, just det. Mm, Finna saker i vår. Mannerheim visste också kanske att det var så. Fast han var ju rysk från början, rysk officer från början. Mm. Och hade en donna som hette Wallenberg. Ja. Mm. Mm, han var först då att dra från Ryssland när det ja, just precis ja. Ja, den här folkbildningen blir ju rätt omfattande måste man ju säga. Det är ju en lång tidsperiod som ska upplysa som, som... Ja, det är ju det alltså. Det är ett gammalt system. Mm, det är det också. Det är även den 8 maj, även om man inte kan tro det när snön faller som den gör. Alltså. Jag tycker inte om de här decimetrarna snö som trillar ner i natt. Jag hatar dem alltså. Du får fan skylla dig själv om du väljer att ja. bo på, på, på Polcirkeln. Du ska bo här nere där jag, där palmerna svajar. Ja, jag vet det. Mm. <laughs> men, ja. men, men, men Jimmy Åkesson kommer till Norrland den 15 har jag hört. Mm. Se det ja. Vi ska ge honom en tredje chans. Mm. Tänkte jag. Ja, du är, det. Jag är självplogad av varandra. Uh -huh. Du får gärna komma hit och göra mig sällskap. <clears throat> ja det tror jag säkert. För fan, det är... Kolla på den här, ser fan lite tajt ut. Eller? Mm. Ah, ja den 8 maj hur som helst 2024 det är piglördag. Och då är det... det dags för ett onsdags. Ja, hur är du. Hur är du. Igen? Ja, AstraZeneca återkallar covidvaccin. Det gör de och jag vet inte, vi behöver inte orda så mycket om det för det kommer att komma mer. Ja, precis, som man har erkänt för första gången att det kan ge farliga biverkningar. Och det, det... Jag tänkte att vi skulle ta upp det i alla fall lite grann. För det är ju jo, som alltså, sagt, det har ju varit helt, helt frivilligt att ha tagit det här och, och hur hemska ja, biokemiska effekter det här än kan ha på kroppen så tror jag att eh, lejonparten av alla inblandade parter i det här har det klart för sig. Mm. Och så är det. Och sen har du det här med den juridiska friskrivningen och körde med också. Mm. Och in, alltså, Ett vaccin. Och det finns... Vi kommer att få återkomma till det där. Ja, precis. Det ska ju bli någon form av rättshandling. Som en konsekvens mm. av det. sådan. Ja, men lite grann så faktiskt. Mm. Mm. Men eh, först då så tycker jag att vi ska tacka för att ni är den förändring alltså. som vi, vi vill se i vår omvärld. Det är mm. fantastiskt. Mm. Tack ska ni ha. Ja, ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på Karl och för att ni hakar på Telegramtjänster. Och ni mm. börjar ju så att säga bli så varma i kläderna att ni drar slutsatser själva nu hela tiden och, och, och lägger till saker ni har kommit på på sidan där och som inte kanske andra har hållit på. Det är de här, just de här kommentatorstrådarna som, som är viktiga och berikande. Det är det som är kommunikationen på horisontalplanet och, ja, och där har vi den stora. Och då kan jag säga så här att ni kan aldrig gissa hur mycket kommentarer jag hade på min förra Facebook- profil som de måste stänga ner mig på. Då, mm. Av förklarliga skäl då naturligtvis. Den var rätt full med, med bottar också ska man säga. Ja, och en och en annan algoritm. Sådär. Mm. Ja. Men på då, på den tiden då kunde jag ha tusen kommentarer på trådarna. Mm. Mm. Så, så möjligheten är nu alltså ganska stor att mörkertalen är Rejäla helt enkelt. Milt uttryckt. Mm. Men nu gnällde jag ju förra gången på att vi alltid får 222 i snitt och du och Marcus. De, alltså, nu, nu har han släppt iväg 25 då förstås. Då. Men han gick, han, han gick upp till 221 blixtsnabbt alltså. Ja, och sen ja. låg han där länge. Länge och, och, så, och tuggade. Aha, aha. Och nu står han på 251 plus 2 till 3 till. Ja det där är lite spännande men om jag skulle jag ska lägga upp en bild på hunden då kanske eller något sånt där. Mm. Ja. Eller är det själv i badbyxor. Ja det ska vi nog inte göra. <laughs> <laughs> det ska ja. Ja, det är snart badsäsong. Ja, ja, också ja, ja. ja jo, precis ja. Exakt. Om inte den jävla älven har svämmat över innan dess då. Ja det är det Ja, ort, det är nu också. Ja, det, kan man nog det är säga. mycket vatten i marken mm, mm, mm. <laughs> Ja. Och som sagt alla ovaccinerade skulle ju vara döda då. Alla som hade tagit vaccin skulle också vara döda vid det här laget. Och, och det verkar ju inte ha blivit så mycket av varken det ena eller det andra. Nej, det enda som verkar det är alltså en, en sak som jag har noterat är att jag har inte träffat en enda människa som är ovaccinerad som ångrat sig. Nej men det kan man väl tänka sig, det är det fullt rimligt. Mm. Det kan man väl säga. Mm. Men det här är ju nästan som man får en känsla av att eh, som klocka var det nog rätt nödvändigt. Ja, ja, jag var ju i Karlstad som sagt var det här kom ju upp. Mm. Och nu sitter ju folk där liksom, och jag tog två och jag tog tre och ingen är nöjd med det. Nej. Nej. De tycker, och det är ju ingenting bättre än att få det sånt här. Mm. Det kan ju vara så att man, det här kan ju vara en metod eller en vinkel man kan använda sig av pedagogiskt för att få folk att kvickna till lite grann. Det slutargumentet är ju som sagt den här lite kärvare, mera barska metoderna så alltså då kommer det flyga saker i luften. Alltså. Mm. Ja. Först flyger de och sen smäller de. God, tråkigt faktiskt. Ja. Det är, ja, som sagt. Mm. Och jag vet inte. De här, det finns ju alltså Ivermectin och sådana här mm. saker som fungerar på... Det här... finns saker som verkar vara väldigt effektiva, ja. ja. Och inte nog med att de finns, det har ju också visat mm. sig att det är... försök du med och allting Undanhålla helt enkelt. Ja. Men censuren flödade ju för fan av det sånt. Men det kanske är så att själva hela det där är en del i folkbildningsprojektet också. Skulle det kunna vara så. Ja. Faktiskt eftersom det ändå ja, det var ju hyfsat flagrant får man säga så här i backspegeln. Ja det får man ändå säga. Ja, men den, den som han vill se kan ju inte missa det. Nej precis. Eh. Lite lite stuk på den nästan. Ja, i alla fall inte långt därifrån alltså. Ja, visst. Och jag menar fan dansande sjukhus eller sjukhuspersonal mitt under värsta pandemin. Jag, jag det ja. Men de flesta människor vill nog inte ens tänka på det, de låtsas som det regnar. Ja. Men de kommer inte undan. Nej. De kommer att bli tvungna att tänka på det. Och det, det, kommer, väl, det kommer väl säkert att de bauta farligt till då naturligtvis. Du, det, det kommer... Vad fan var det de hette? Nu kommer det Nå, ebola Ja, oh, nah, oh, men ebola, för det inte ebola. Det kom en ny coronavariant nu i USA, såg jag igår. Och den hette Flirt. F -lirt. F-L-I-R-T. Flirt. Flirt. Okej. Okay. Flirt. Ja. Ja, ja. ja. ja, ja. Och mm. samtidigt så var det också, var också i veckan där de erbjuder då nu var det dags att vaccinera sina spädbarn mot covid. De, här de människorna som gör det, de borde fan inte få ha barn. Kanske är så också. Lite innan. Det är ju trots allt ett brett bra IQ-test så alltså. Mm. Ja. Tycker jag nog. Åklageriet, alltså riksåklagaret, nu, vill utöka kontrollen av åklagare. De är fortsätter att utveckla sitt ledarskap under myndigheten. Det vet jag helt mm. bestämt. Det här för att stärka skyddet mot infiltration och otillåten påverkan så vill Åklagarmyndigheten kunna genomföra utökade bakgrundskontroller på fler medarbetare. Riksåklagare Katarina Johansson velin har under onsdag skickat in en begäran om saken till regeringen. Ja, idag är det endast medarbetare med befattningar som kommer i kontakt med frågor rörande Sveriges yttre och inre säkerhet som kan bli föremål för säkerhetsprövningar. Det är inte tillåtet att genomföra bakgrundskontroller av befattningar som inte är säkerhetsklassade. Och de här klassningarna också, hur det där går till, det, det kan man ju säga så här. Mm. Ja, det kan jag tänka mig att det är ungefär så man kan säga. Jag vet ingenting om det. Men jag kan tänka mig att det är precis det man kan säga. Ja, men om jag är brun, mm. brun klassad av Säpo. Mm. Och jag har väl gjort mer för att få liksom, bukt med, med svenskarnas parti till exempel än vad Säpo själva har gjort. Det kan man nog säga. ja, ja. Det verkar ju som det nästan... nästan som Säpo är politiskt. <laughs> ja. Står, står det inte Säpo under jo, inrikes... jo, jo. Det är så. Bara. Ja, eller vad det nu är nu. Ja. Har de har inte alltid gjort. det är för samma, men hur gör de? Nej, men politiska polisen liksom. Vi, ja, vill nej, vi, ut, vi, vill för, vi vill förenklat uttryckt att tillämpningen av säkerhetsskyddslagen utökas så att det skapas en möjlighet att kontrollera medarbetare och konsulter som arbetar i den rättsvårdande myndigheten. Jag vet inte... Mm. Jo, jag tänker på... Det. Ja, det det vet jag vet inte. Det. Nej, jag tänkte, nej. Nej. Syftet är att vi ska kunna skydda oss från systemhotande brottslighet och olika former av infiltration, säger Katarina Johansson-Berlin. Och, och vi noterar det här, naturligtvis, för åklageriet är nog inte den delen av rättsväsendet som har, har de minsta problemen, om vi säger som så. Nej, så kan det mm. inte vara i det här systemet. Det måste vara de som har... Åklagariet mm. ja, man... är inte det sista du tar hand om. Du ska... Nej, men, men, hur, det hur kom det sig egentligen att det inte redan är så? Då? Det är en bra fråga. Borde man inte ha kommit på det där tidigare? Någon kom säkert på det tidigare också, men de kanske inte sa något, de bara gjorde saker. Mm. Eller så kanske man kom på det men lät bli att göra någonting för att några skulle fortsätta göra det de alltid hade gjort. Lite spårvätska? Kanske det, ja. Kanske har det blivit dokumenterat de senaste åren? Det, det kan vara så. Det vet man aldrig? Nej. Eller om... Aldrig ska jag inte säga, för man kan få reda på det. För är det så så kommer det ju fram. Ja. Och då vet man. Då vet man. Det är ju lite... Det är ju, ja, precis alltså. Och sen kommer det en sån här jättekonstig, faktiskt. Ja, såg den för Ja. Den där Will Ferrell där. Oj, jag vet inte riktigt vilka, vilka, vilka gubbarna är. Han är ju en sån där han som har Sverigeträningsavrådsjackan där. Okej. Okay. Ja. Vad mm. är det där egentligen? Är det kanske så att Sverige haft ett inflytande i USA som... Ja, den and... Winston Churchill var den första som blev hedersmedborgare i USA. Mm. Vi kan tänka oss att ha någonting att göra med den här flygplansresan som Rudolf Hess gjorde, tror jag. Och, och sedermera ja, just... låst, låste man ju in på och, och Ja. Och bara det är ju lite det men då sitter han där sen i 60 år sen, tröttnar och tar livet av sig. Mm. Okej. Okay. Mm -hmm. Tror du att det där är hela sanningen? <laughs> jag tror inte ens, Jag tror det är en del av sanningen, jag tror inte <laughs> en ren <laughs> lugn rätt oh, av. <laughs> Så... Ja, men Det ser väl ut som det, att det ligger lite i farans riktning, tycker jag. Något, jag tycker också ja. mm. Nu verkar det i alla fall som att det är slut med svenskarna då och, och liksom svenskheten. Jag vet inte vad liksom... Ja, alltså för de som inte sett klippet eller cirkeln. Han sitter ju alltså där i en svensk Blå och gul, svensk flagga och står Sweden på bröstet. Ja, Sverige han, tror, han, jag, tror Sverige jag till och, är det det och mest är med. Sverige till och Ja, ja, ja svensk. Ja, ja. Ja, ja. Och han pratar med någon så här att vi borde göra något ihop. Och vi måste göra det snabbt Anna, man vet inte hur lång tid vi har kvar. Och Det slutar med att han den här komikern sa, han frågar vet du något om min medicinska status? Ja, inte ja, jag vet. Ja. <laughs> vi kan väl säga det är inte svårt att ja. säga som en representant för den ja. svenska befolkningen. Nej, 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 Och den andra säger, liksom, jag vet ju inte hur lång tid du har kvar. Nej, liksom. ja, det vet man ju inte. Ja, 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 jag vet inte absolut. Inte. Jag, säger, jag vet inte vilket sammanhang det är ifrån mm. eller hur gammalt det är. Mm. Ja. Jag kan i alla fall säga att den där träningsområden den har ju på 70 Mm. mm. Ja, det verkar lurt det där konstigt alltså. Jag undrar om du kan ha med det här DC-avtalet att göra? Nej. Det verkar långsökt. Hur ja. skulle du kunna ha det? Ja. det? Det har ju för övrigt inte varit uppe i USA. Jag har inte sett något om att de pratar om det där borta. Nej, de gör ju inte det. Mm. Varför pratar de så men mycket här och, många. och inte där? Ja, de har så nah, många, men de har ju... ja, de måste många avtal så det var fan. kan inte tjata om. Mm. Nej, det är sant. Alltså, då har du rätt dig. Så måste det vara. Mm. Och sen tog jag upp ens för att göra dig glad. då. då. Med... Mm, Gud, och jag, jag blev ju naturligtvis glad. <laughs> Ja, visst vet du. Och det gäller alltså Kubal. och Partiets besök på Kubal stoppades i sista stund. Då visar det sig att det väl varit ytterligare en delegation. där och för Förra gången var det bara två, nu är de fyra. Då då. Ja men det är samma, I alla fall hon nämner ju Det, det Ja det verkar lite konstigt. jag förstår inte riktigt mm. det här alltså. men, men jag kan säga så här. att Jag kan låta dem och svara för Kubals räkning och jag kan dessutom hyvla av de där jävla lössen jäms med skoskaften utan några som helst problem. Ja, det är jag, jag lovar att jag ska göra, vara dubbelt så hånfull som jag var mot Göran Hägglund på Almedalen där. Eller tio gånger mer kan jag säga att det ska vara. Mm. Okej, okay, jag, jag ska mäta. <laughs> ja, ja. Men en sak som, som är lite frapperande tycker jag med det där liksom att varför ska de gå in och prata politik med vdn för ett för, för företag? Som är, det håller att han är anställd. Ja. Och precis som han säger, hans jävla uppgift är att se att det produceras aluminium. Ja. Vad tycker de han ska göra? Ja, sluta jobba? här då. Stäng. De, de, säger, ja, men de säger ju själva det sista, någon, någon intelligent jävel ytterst det om jobben. Mm. Om inte direktören gör sitt jobb så har de inga jobb. Så han måste ha, varför ska han stå Ja. Det, är det här är väl konstigt. Det är mm. Och Det är ju, ja, ganska, det är alltså, det är ju det. ganska varmt där. Det är smält mm. aluminium alltså. Vi pratar om. Mm. I, I rätt stor skala. Ja. Och rätt mycket säkerhetsgrejer. Ska de in och, ska de in och traska där överhuvudtaget? Liksom? Nej, det ska de inte. Nej ja. Inte ens om de är vaccinerade. Mm. EU-valrörelsen är i full gång, men hos ryska ögda Kubal i Sundsvall blev det stopp. Centerpartiet fick, fick vända i grinden. Ja, de ska väl inte in och störa arbete? Ska de utgöra en kostnad för mm. bolaget då? Nej. Men fan, det är ju knappt fabriksarbetarna får knappt gå in på deras är det kommunhuset. Ju. Nej, det är ju konstigt. Mm. Och det, det är verkligen konstigt. Ja. De får nöja sig med att stå utanför parken och dra lina ja. på vänsterbläck. Ja, men lite så. Ja, det blir längre längden lite tröttare och ständigt hamna i försvarsposition säger Kubals vd Mats Andersson. Och... Martin Ådal, ekonomisk-politisk talesman, Ann Anneli Sjölund, riksdagsledamot Västernorrland, Emma Wisner, Europaparlamentariker och Anton Ångman, ordförande Centerpartiet Västernorrland. Ja, och i bakgrunden finns den här frågan om Kubals ryska ägare. Men Centerpartiets delegation fick alltså inte komma in, utan stanna utanför grinden. Det är politiska utspelet om Kubal Fick göras på parkeringen. Ja. Det går överhuvudtaget inte ihop med Sveriges säkerhetsläge att en så strategisk industri ligger under Moskvas kontroll förklarar riksdagsledamot Martin Ådahl. Eh, förlåt? Jag vet inte men... om Lavrov håller med. Nej, jag vet inte liksom heller riktigt och, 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 och jag tror att det här har med DCA-avtalet också varit det lidare. Det kan man nog utgå ifrån ja. Mm. Och ja, eh, jättemärkligt alltså. Det går överhuvudtaget inte ihop med Sveriges säkerhetsläge. Men menar de att de här sketna jävla lokalpolitikerna ska prata om det i mina partiledardebatter handlar om vad då? Då känner de sig manade då att. Ja, jag vet inte. Jag tycker det verkar omdömeslöst nästan rakt av alltså. Som partiets ekonomiskt politiska talesperson besökte han Sundsvall tillsammans med partiets toppkandidat i EU-valet. Emma Wisner. deras planerade besök hos Kubal ställdes dock in i porten. Ett ja från företaget blev ett nej. Märkligt, tyckte Centerpartisterna. Det går tyvärr inte att utesluta att detta blir obekvämt för Kubal och deras ledning i Moskva när man förstått vad vi ville prata om, säger Ådal efteråt. Ja, vad ville han prata om? Mm. Bra fråga. Ska Kubal utöva påtryckningar på ägandet då menar de? Jag vet inte vad de menar. Vi får... Jag hade gärna tagit ett snack med dem. Ja, jag också. Vi får väl knalla in på Centerpartiets kontor och någon har vi att fråga för att vi kan få träffa dem. Ja. Ställa lite prata om det här. Väldigt konstigt men Kubals VD Andersson här han försvarar det här med att porta dem. Vi var, öppna, vi var öppna att berätta om vilka utmaningar vi står inför som företag. Men när Centerpartiet ville ha med, mig i, med sig media och göra det till en mediagrej tackar vi nej. Det hade vi inte kommit överens om säger han då till Sundsvalls Tidning. Men har ni inte förståelse för att det ryska ägande väcker uppmärksamhet? Jo, självklart, men vår uppgift är att tillverka aluminium och det blir i längden lite tröttande att sedan. hamna i försvarsposition på grund av de geopolitiska omständigheterna, säger Andersson. Mats mm. Andersson, vd för Kubal, såg till att Centerpartiet fick vända. Alltså. Ja. Det som Centerpartiet fick göra klart vid eh, utspel på parkeringen utanför fabriken är att man nu ansluter sig till den växande grupp som kritiserar det ryska ägandet i Kubal under parollen att Ryssland måste ut ur Sundsvall Kräver partiet att den svenska staten ska ta över kontrollen? Mm. Ja. Mm. Mm. Är, det hö är det ett högerparti det där Centerpartiet? Det låter som det i mittfåran. Jag tycker det, ja, det låter ju som det men det verkar ju mest vara såna här kommunistfasoner. Trollfabriker ja. allihop. Ja. Eller, eller är det så att de vill motivera eller skapa momentum för Ryssland att ta allting som finns i Ryssland som är svenskt? Man kan undra. Undra om de på. Ja alltså jag undrar lite dem. Det är som sist vi var inne på det här. Liksom, hur regisserade mm. är de? Hur mycket förstår de? Det vet inte jag. Nej det vet inte jag heller alltså. Men, men kan jag kan igen som, som jag konstaterar sist. Tror de på det de säger själva här så är det bara att beklaga dem. Ja, faktiskt alltså. Mm. Ryssland måste ut ur Sundsvall mm, och kräver att eh, svenska staten ska ta över kontrollen. Ja. Mm. Mm. Finns det något svenskt i Ryssland? Ja, jag undrar det. <laughs> ja. Det som Centerpartiet alltså tycker, alltså det är förstatligande där nu alltså. Jaha. Och de ser ja. väldigt bestämt ut på bilden. Ja, ja alltså. jätte alltså. Ska ja, ska till och med korslagda armar. Oj, oj, oj. Mm. Mm. Ska Ukraina vinna kriget måste Sverige städa framför egen dörr, säger Emma Wiesner som är ett militärstrategiskt geni av rang. Alltså. Det hon, hon kan nog få jobba på försvarsskolan faktiskt. Det är nog inte möjligt. Ja, och... Man har i flera Sundsvalls tidningar och artiklar berättat om krav på skärpta EU-sanktioner som kan komma att påverka Kubal. Centerpartiet tillhör det som starkt ifrågasätter att det finns en industri mitt i Sundsvall som ägs av ryska intressen. Ja, partiet driver på för att EU ska fatta beslut om tvångsförvaltning enligt ett tysk modell där gasleverantörer Gazprom Germania tagits över av tyska staten. Liknande tankar har även först fram av riksdagsledamoten Jörgen Berglund, ja, moderat från Sundsvall. Det blir i längden alltså tröttande att hamna i försvarsposition tycker mannen på platsen. Men det var han som var ja. moderat, Nej, det var han som var med i förra artikeln. Han ja, ja, och Emma tror jag. Ja. Centerpartiet menar att Kubal måste, skulle må bra av ett annat ägande. Kubals anställda förtjänar att arbeta för Sverige istället, anser partiet. Dessvidare vill Emma Wiesner att regeringen ska gripa in med lagstiftning som möjliggör tvångsförvaltning. Mm. Och, och, kan det vara så att man eh, skapar en, ett momentum för det här med tvångsförvaltning? Kanske i andra svenska företag som mer rätteligen borde förstatlas? Vad tror du om det? Det tror jag. Då kanske det här är en metod alltså? Det är ett sätt att gå till väga. Alltså, absolut, jag kan mycket väl tänka mig att det tar den här riktningen. Ja, ja, mm. och, och, och jag kan ju tänka mig en del, del sådana här globala företag som eh, ja, inneburit en hel del förtret. Liksom, för just den svenska Ja. Mm. Och det kan, det kan ju vara en väg att trampa på det här. Visst. Ja. Och, och det här det kanske inte ens han... Det behöver inte ens bli så att det blir Kubal utan det blir andra. Men, och utan den... Det blir processtekniskt stopp på Kubal kanske då. Mm. Medan man skapar en möjlighet för att förstatliga bolag som mm. är så att säga kritiskt samhällsviktiga. Mm. Jag kan inte tänka mig att kraftförsörjningen och det här skulle eh, må sämre av att vara statliga. Nej, det har nog inte blivit dyrare för konsumenterna. Det ja, är ju alltid säga. ett argument. Ja, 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 jag... ja, men precis. Jag tror det här med prisbildningsmekanismen mm. kan vara en sån som man kan... Ja. Mm. Den guldspä... guldgrävarspänstå orienterade svensken ly... lystrar till då. Ja. ja det... Jävlar alltså. Ytterst är det hot mot jobben i Sundsvall om man ägs eller att man ägs av en, en av Putins oligarker drar Ådahl till då för att få lite snärt Men det inga, på Men det, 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 det är inga hot mot några jobb om Wallenberg äger det då eller? De har aldrig sparkat några människor eller ställt några ultimatum till... Hennes mm. och Maurits kanske? Ja, mm. det är ja. därför. Alltså, hur svårt ska det vara? För så? Om det nu är som så att det är så viktigt för Sverige att mm. det finns företag som är viktiga då för samhällsstrukturen. Kanske är det likadant i andra länder. Mm. Ja. Jag vet inte. Annelise Rosenbring har inte sagt en intressant koppling på det där att med tvång ta över någon annans egendom. Kan det likna ariseringsprocessen under andra världskriget? Ja, det är sagt svin kan ju gå igen alltså. Visst, visst. visst. Det kan ju vara så. Tittar man i den här statsoffentliga utredningen ja, ja, där man var en en ansvarig för, så. Så, så, men i alla fall då, så står det ju då att det måste utredas vidare i slutsatserna hela tiden. Men det är ju inte bara lite grann alltså. Nej, nej. Det, det är järnverk i Vitkovic och, och, och ja, och så vidare och så vidare. Mm. Och Sil Silvia Renate Sommerlath har en pappa som försåg sig också. Så är det. mm Helt klart. Och tala om elefantården. <laughs> ja, fick du in den med? Conny skulle glädja mig lite där, så att prins Daniel hade fått elefantården. Jag... Men jag visste redan det. så jag hade redan... Ja, himla redan. Ja. Du är inte glad? Nej. <laughs> Nej. Ja, Nattfjärilen flyger allt närmare lågan alltså. snart brinner vingarna upp. Och, ja, och, och det handlar om en artikel i Dagens Nyheter. Biden lämnar balansgången därhän och markerar hårt mot antisemitismen. Och han har ju problem där han inte vill eh, göra som Demokraterna gör då i det här. Mm. Nej, det där går det är lite tungt för honom faktiskt. Men han markerar hårt mot den växande antisemitismen, påstår eh, Dagens Nyheter. Det, nu kan man säga att det spretar rätt så bra. I, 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 I både Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet går det åt båda håll. Alltså. En, en, en del ska hålla spelet igång och andra ska säga som det är. Liksom. Mm. Och det behövs alltså. Ja, det är ett tydligt budskap till de som anklagar presidenten för att se mellan fingrarna om trakasserier av judiska studenter. Han gör inget för att tillfredsställa, eller försök, ingen försök att, till försök att tillfredsställa Israelkritikerna i sitt eget parti. I en sal på kongressen hyllar Joe Biden den svenska diplomaten Raoul Wallenberg. I ett rättegångsrum i domstolen på Manhattan berättar en porraktris hur hon smiskar till Donald Trump med en affärstidning. Och som sagt när det gäller, när det gäller Stormy Daniel så är det som sagt inte... Ja, det är har avgjort det där, men det här, här handlar ju om... Det här, det här handlar om folktribunalen, den globala folktribunalen. Jag ska se vad det här är för någonting. Och att Om det är så jävla illa i USA, så, ja, då är det nog inte så skitbra här heller. Alltså. Och Joe Biden och hans medarbetare vet att ett tal kan få stor betydelse. Presidentens förra framträdande i kongressen i talet om Tillståndet i nationen gav honom en liten skjuts i opinionen. Nu har uppgången brutits. Donald Trump dominerar rubrikerna med rättegången om hyschpengarna i New York. Studentprotesterna mot Gaza-kriget har skapat kaos på åtskilliga amerikanska universitet. Ett kaos som republikanerna använder för att framställa den sittande presidenten som eftergiven och vek. På måndagen Israels minnesdag av Förintelsen. Och vi tänker på Göran Persson nu alltså. Mm. Det, och, och den här, Det får vi inte glömma. Den här nya fina lagen som de har skaffat sig i USA där. Mm. Mm. Och göra den i luven på amerikanska militären. Konstigt. Eller de i luven på honom skulle man kanske säga kanske. Ja, då, släpp, då släppte Trump-kampanjen en video som porträtterade Donald Trump som Israel-vän Israel vän och beskyddare av amerikanska judar. Och eftersom hans dotter det är gift med en religiös juda, alltså så så det är klart att han eh, förstår väl vad det där är. Va? Ja. Det är han men problem, pro, på pro, det nog ganska bra Problemet ja. är väl det här att, att i Demokraterna eh, finns det rätt många, de är inte särskilt religiösa, men de kallar sig för judar ändå. Då. Mm. Och det är den alltså, så nyansen, den brytningen som kommer att accentueras ordentligt. Mm. Ja. Det hoppas jag verkligen, för det måste Ja. ja. Och, och, mm. I själva verket kan republikanerna ransaka sig själva när det gäller antisemitism. Ja. Radikalhögern missar aldrig en möjlighet att attackera filantropen och förintelseöverlevaren George Soros. Mm. Såväl den... ja. Ja. Han, har öv... Han har överlevt öden så här länge. ja Ja, så kan man ju säga. Mm. Ja. Såväl den nuvarande talmannen Mike Johnson som senatorn Ted Cruz har anklagat Soros för att ligga bakom studentprocesserna. De här studentprotesterna bestod ju eh, inte till någon stor del av några aktiva på de här universiteten. Det bestod ju av andra, sa vi. kom ju överens om förra gången, att vi kunde konstatera. Mm. Men ni missade en nu här. Jag kan inte få med alla Nej, När representanthuset förra veckan röstade igenom ett lagförslag och åtgärder mm. mot antisemitism hördes opposition från både höger och vänster. Marjorie Taylor Greene, uttalad kristen nationalist och nära allierad med Trump hävdade att den nya lagen skulle göra det brottsligt att tro på Bibelns berättelse om judarnas roll i korsfästningen av Jesus. Ja, det var ju den där nya fina lagen alltså som grundas på det här som Göran har hittat på. Mm. Ändå är det Biden som beskylls för att se mellan fingrarna på trakasserier mot amerikanska judar. Ja, men det kanske inte är några judar ju. Hur ska man veta det, om de är mer judar eller inte judar? Ja, Hur gjorde Hitler, Hur... visste han det? Eh. <laughs> Han bestämde själv kan man säga. I <laughs> Ja. Du, hur gick det när, när, när det här internationella judoförbundet höll jag på att säga. Men, eh, jag menar där, vad heter det där, ja. den ja, internationella judeförbundet. Ja, ja, skulle, de skulle avjudifiera Kolomojski Det gick sådär. Ja. Mm. Det kommer kommer nog på ganska omgående, Alver skiter nog i det. <laughs> ja. Ändå är det Biden som beskylls för att se mina fingrar och trakasserier. Alltså. Ja, han tar allt på stort allvar. I förra veckan tog han avstånd från våldet. Om någon något så trappar han upp kritiken mot demonstranterna i tisdagens stora tal. Jag vet inte. Det drar en lans här för att, att underlivspolitiken ska fortsätta och vara aktuell i de här olika politiska sammanhang. Jag tror inte. Ja, det måste ju vara rätt så tråkigt att hålla på med det kan man ju tycka. Mm. Folk glömmer redan, glömmer redan att Hamas släppte lös denna terror. Hamas startades av Israels underrättelsetjänst ja, Mossad. Det var Hamas som brutaliserade israelerna. Det var Hamas som tog och fortsätter ta gisslan. Jag har inte glömt, sig, Biden. Ja, han har glömt att det var Mossad som startade Hamas i alla fall. Ja, han lämnar balansgången om kriget där hän i talet. Unga och progressiva demokrater som anklagat presidenten för att ensidigt stöttat staten Israel får ingen anledning att omvärdera den uppfattningen på tisdagen. Mm. Under Bidens framträdande på Kapitolium kommer inga fördömanden av civilbefolkningens lidande på Gaza och inga hårda ord mot regeringen i Jerusalem. Ur det perspektivet är det ingen strategisk tal. Men kanske tänker han inte heller på politiska strategier inför presidentvalet utan på sitt eftermäle som president. Uh, då skulle inte han vinna på det här valet då? Hur menar de? De skriver så ju, eftermäle. Ja, ja, ja. ja. Han berättar om jag han fick höra talas om förintelsens faser hemma vid köksbordet under uppväxten. Och sen kommer det så jättekonstigt faktiskt. Han lyfter fram den svenska affärsmannen och diplomaten Raul Wallenberg som representerades av en bronsbyst i kongressen och som blev USAs andra hedersmedborgare. Vilket konstigt passage att hon tog upp det. Ja, det är det alltså ja, att hon tog upp det. Konstigt att Biden tog upp det. Hur var, var hon, moder Teresa, var det inte något skumt med henne och barnen? Det det? Va? Jo, det. Hon var också hedersmedborgare, det var åtta som har blivit där. det. Mm. Winston Churchill. Ja, han var först sa Ja, Men det var väl liksom. Ja, han kände väl till Barbarossa och, och, och så vidare och sånt där tror jag. Mm. Inte före svenskarna dock. Nej, nej, det vet jag. <laughs> nej. nej, nej. nej, nej. Men mm. ja, visst. Det ja, det konstigt alltså. Av de judar som Wallenberg är rädda från nazismen var Tom Lantos, som blev nationalekonom, ledamot i kongressen och personlig vän till USAs nuvarande president. För Biden är Lantos och Wallenberg är exempel på hur en enda människa kan göra skillnad. Imorgon väntar nya svåra vägskäl för presidenten i försöken att få fram en vapenvila mellan Hamas och Israel. Idag har han gjort ett val. Jaha. Mm. Ja. Ja det där DCA-avtalet där. Mm. Det innehåller ju ganska mycket, ja, ska vi säga, specifikationer vad, vad som ska ske. Och en sak som har slagit mig i alla fall det är ju det där med bilarna. Det verkar ju känsligt, alltså att de ska, de ska se ut som svenskreggade bilar alltså. Mm. Och, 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 och sen är det uppenbart så att det finns en rättslig påföljd för en konstapel som stoppar bara en sån där då, då och, och liksom uh -huh. börja krångla. Man får inte titta in i bilen. Man får inte göra någonting. Alltså. Mm. Mm. Det verkar känsligt. Man får nästan intrycket att det ska flyttas saker med de här bilarna som man oftast gör med bilar. I och för sig, men det är ingenting som den svenska polisen är pålitlig nog att få vara del av. Svenska myndigheter helt enkelt. Mm. Så kan man ju mm. säga. Det kanske är svenska myndighetspersoner som ska transporteras. Det vet ja, man ju det, tror, det kan det väl möjligtvis vara kanske också. Men det lär ju bli en jävla massa bilar det där. Alltså. Det här är ju inte frågan om någon, någon liten eh, beskickning. Va? När, när det blir eh, förvaltningsassistenter blir ju mycket folk. Alltså. Det kommer bli eh, ja, en jävulsk massa bilar. Yes. Ah. Det var är ju konstigt. Är det kanske är så, men samtidigt så jag vet inte. Om man säger att vi sitter under förvaltning och så där. så känns det ju på något vis som att Donald Trump, han är ganska så, vad ska vi säga? Entusiastisk inför idén att göra en deal liksom med. Ja, så där liksom. Lite business nästan, sånt där kan man ju tänka sig. Kommer det se ut som i alla fall, men sen kanske han har några andra idéer också, lite mera filosofiska tankar på det här. Men i alla fall så känns det ju som att det var både Xi Jinping jag kanske till och med han, ja Kim Jong-Un. Ja. Man vet ju inte. Och sen Vladimir Putin. Mm. Jag undrar om inte de behöver något sånt där. Jag kanske ska ha handskakning på guldbron. Man vet ju inte. Vad sa du? Handskakning på, Guld, på guldbron. guldbron? Ja. ja. Ja, vet ju inte. Det är ett neutralt land. Mm. Ja, det verkar ju kunna rymmas en hel del. Om man nu säger att det finns ett DCA-avtal som är, ja, har en rättskapacitet värd Det vill säga att USA var inte så jävla dumma så de skrev på ett avtal med en motpart som inte var så att säga hade den rättskapaciteten och signerade. Så tror jag inte det var. Ja, det tror vi inte. Nej. Ja. Och, och, så då kan man ju säga att eftersom avtalet är giltigt och anser USA nu så spelar det egentligen inte så mycket roll vad svenskarna i riksdagen röstar på i den meningen. Om USA har, har den uppfattningen att det här avtalet gäller från och med nu eller nyss eller om oh, en tid ja, tillbaka. Ja, eller när det nu var. Ja. Mm. Då, då ser de nog till. Det är ganska stora och dyra apparater annars börjar jag flytta alla de här sakerna bara för ingenting. Äh, nu vill inte vi ha det här. Nu kan ni åka hem. Mm. Så fungerar det inte. Tror jag inte. Nej. Nä. Faktiskt alltså. Ja. Delaware. Joe Biden. Raoul Wallenberg. Mm. Mm. Stalin. Utpressningspapper. Kom igen nu. Och så DCA-avtalet. Mm. Det blir bra det här. Det blir bra det här. Mm. Och nu är det dags i MSM, alltså i, Sven eller i Dagens Nyheter som eh, ny studie spräcker myten om protein och träning. Ny och ny, men i alla fall som det är då, då. Och det här med hur mycket måste man äta och vad ska man äta? och Sådär. Och det här kanske inte blir så jävla roligt liksom för veganrörelsen och så vidare. Och det där chattet om gorillan. Där, alltså, med, med, alltså kom igen nu. Det, det är en testosteronnivå som heter alltså. <laughs> <laughs> det, det är ingen testosteronnivå som Mats Gale och. och vad hette det, Arne Ljungqvist skulle tycka något jätteroligt. Alltså, och inte, inte Christer Palin heller som övrigt. Fick jag genast en påminnelse av någon då om att han satt ordförande för årsmötesordförande för Boxningsförbundet i lördags. Ja, du ser, han, han hade inte släppt det där. Det var därför jag inte tänkte säga namn. Nu gjorde jag ju det i alla fall. Skit samma liksom. Det är ju lika ruttet det där som allting annat. Och det här med hur man ska äta och såna här grejer, det, det är ju liksom inte så där jätteavancerat. Och, man har ju ansett då att mellan 20-25 eller 30 gram då på en och samma tallrik ansetts. och man säger då att man har upptagit då, ja, 10 gram i timmen då och, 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 och resten är bara liksom bortkastad och kastad i en varg funkar inte riktigt så. Men det här, och det här skriver alltså Dagens Nyheter, det är enkelt och bra alltså längre har det varit en etablerad övertygelse att kroppen bara kan tillgodogöra sig en viss mängd protein från en måltid då, sådär, och resten går ut då på något vis. Ja, eller blir energi. Då. Mm. Mm. Mer än 25 gram då, och en och det då var onödigt. Om man anta, har antagit att överskottet används som dyr energi då istället. Fenomenet kan ibland kallas för muskel muskelfulleffekten och innebär att en muskel har begränsad kapacitet att absorbera protein innan den anses vara full. Då då. Och, och så fungerar det inte i naturen. Och, och märkligt nog så har det blivit så här ändå. då. Ja, det är ungefär. Ja, att, det är, att det ens är en fråga Nej, men... hur människokroppen fungerar med födoupptag och sånt men med den vetenskap vi har är det är helt ofattbart. Ja, och, och Enligt den här uppfattningen då stimulerar proteinen muskeluppbyggnaden som mest efter ungefär två timmar. man brukar säga, Eller, för, efter 45, eller upp till 45 minuter kan man ju till och med säga. Då, för det är varmare då, så reaktionshastigheten är högre. Då. Men, men så, som sagt, hur det är egentligen, det är ju det är säkert inte alls så i naturen. <laughs> Det, då det har hunnit brytas ner till aminosyror och tagits upp i blodet, därefter säger triodin slutar muskeln ganska snabbt att svara på stimuler från proteiner trots att det fortfarande finns tillgängligt. Och och Det här är ett upphov till kostupplägg som ambitiösa gymfantaster har använt för att optimera sin muskeluppbyggnad. Äta varannan till var tredje timme då. Och under hela den vakna tiden av dygnet. Och, och hur mycket är då 100 gram protein? Då? Och Det här är ju jättebra gjort och enkelt alltså så framförallt. För att få i 100 gram protein från kyckling behöver du äta ungefär 400 gram kycklingbröst. För att få 400 gram protein från röda linser behöver du äta ungefär 1,3 kilo kokta linser. Det är en del alltså. <laughs> det en del. Många, ja, framförallt de är små linser. Ja, om och man, och man ska då ha, ligga någonstans mellan 2 och 3 gram per kilo kroppsvikt. Då, då, bli, då blir det ju liksom eh, rätt mycket helt enkelt. Och, och, och om man ska då smaska is i sig då 3 eh, ja, kilo linser om dagen där. Jag vet inte om ja, det Då får en tugga större delen av dem. Sen är det ett problem till då med det här. Det är ju det att de här linserna. Alltså alla födda har liksom en NPU-värde. nettoproteinutnyttjande. Mm. Alltså. Det det, de aminosyrorna finns liksom inte i den utsträckning så att de behövs. De som finns i linser alltså. Attans. Mm. Om man tar sojabönor till exempel, eller sojaprotein, det är 0,15% som går att använda av det man stoppar i sig. Ja, och, och, ja, men om man ska ta något annat då så. Eh, 100 gram protein behöver äta ungefär 14 ägg då. Det är 9 gram per ägg då egentligen. Och för att det 100 gram protein från fetaost behöver äta ungefär 570 gram, alltså sex, över ett halvt kilo. Alltså. Och För att få i dig 100 gram protein från en biff behöver du äta ungefär 400 gram biff. Och ja, vad ska man säga? Det, det är ju liksom en så, man kan så... säga att kött, att kött är den absolut största proteinkällan eller mest koncentrerade. Det, det råder inget ingen tvivel. Nej, så, och, ja. och det är klart att 100 gram, du ska ju ändå äta 28 ägg om dagen, du ska ju 200 gram då. Det är ju rätt många ägg alltså. Det är ju fan en hel kartong ägg. Ja. Mm. Men ny forskning publicerad i tidskriften Cell Reports Medicine vederlägger denna uppfattning. Kroppsbyggare som har kämpat med att få i sig sex portioner kycklingris och broccoli om dagen eller gått in på kontorstoaletten varannan timme för att blanda ny proteindrink kan ha ansträngt sig i onödan. Alltså. Ett nederländskt forskarlag lät 36 unga män genomföra ett pass med styrketräning och därefter inte ha 100 gram mjölkprotein, 25 gram och inget alls. i Tre kontrollgrupper alltså. 25 gram valdes eftersom det allmänt anses vara den optimala mängden protein för mus muskeluppbyggnad eller muskelproteinsyntes eller proteinsyntes brukar jag säga. Som det heter på fackspråk. Som högsta proteindos valdes 100 gram eftersom det var den största mängd som forskarna ansåg det var rimligt att mula ner i sina försökspersoner under en måltid. 0 gram var kontrollgruppen alltså. Därefter mättes proteinsynteserna och nedbrytningen under 12 timmar efter proteindrinken. Genom att först ha märkt proteinet kunde forskarna ta vävnadsprover och mäta hur mycket aminosyrorna som faktiskt togs upp av musklerna. Resultatet visar att muskelproteinsyntesen inte avstannar efter några timmar. Det, det kanske många redan har anat men nu finns det för första gången dokumenterat i en studie på människor. Man kan säga så här, det visste de redan på 50-talet och sen har all dokumentation liksom bara runnit ut i sanden på något vis. Alltså. Studien visar ett tydligt dos samband mellan mängden protein man stoppar i sig och graden av proteinsyntes. Muskelproteinsyntesen blev inte bara högre hos personer som åt 100 gram protein. Den varade också längre. Under de första fyra timmarna var 100 gram gruppens muskelproteinsyntes något högre än 25 gram gruppens. Och under timme 4 till 12 blev den ännu högre. Jaha, varg fungerar alltså. Och lejon och leopard också. Jättekonstigt. Ja, ja. En förklaring till det här. Ja resultatet skiljer sig från annan forskning är att tidigare studier oftast inte har mätt muskelproteinsyntesen under längre tid än 6 timmar och inte testat högre mängder protein än 40 gram. Jaha. Vår studie visar att intag av protein ytterligare ökar graden av muskelproteinsyntes under återhämtningen efter tränan. Och Det här är ganska bra för hjärnan också kan jag tillägga sådär och veta, känna till. Det kan ni faktiskt fundera lite på. Ja, och när du tillhandahåller en större mängd protein är denna respons större när den utvärderas över en längre tidsperiod. Skriver Luc van Loon, professor i tränings och näringsfysiologi vid universitetet i Maastricht i en kommentar till Dagens Nyheter. Vassleprotein är en biprodukt från framställning av ost. Innan man kom på att det är ett effektivt kosttillskott för personer som styrketränar användes det främst som grisfoder. Och, och, och det kan man ju säga på om 70 talet, så där 80-talet fanns det en hel del sådana här proteinpulver som. <laughs> ja, det såg ut som det som Conny rensade ur tankarna båtarna han seglade på <laughs> eller motsvarande alltså. Ja, men lite så. Smakar som det också kan jag tänka. Ja, ja och 100 gram protein häver man vidare då att. Eh... Ja, vad ska man säga? När Vi tar så här istället. Enligt forskarna ge, omvandlas mindre än 15 procent av aminosyrorna till energi efter en måltid med högt proteininnehåll. Det är alltså inte alls så dåligt. Hur alltså, gram protein hävdar de ska inte heller ses som en övre gräns för kroppens förmåga till proteinsyntes efter en måltid. Vid slutet av den 12 timmar långa försökstiden var proteinsyntesen fortfarande förhöjd. Forskarna menar att resultatet är logiskt om man jämför med andra djurarter. Det brukar väl kunna vara bra. Jag har ju en nära bekant som Ja, är mycket ute i naturen och traskar och, sig så där och och ser ungefär ut som en sån som är ute där ibland björnar och annat. Liksom. Ja, som i det vilda kan konsumera stora mängder föda med oregelbundna mellanrum. Alltså. Ja. Som exempel när de nämner de ormar som kan äta en fjärdedel av sin kroppsvikt i en enda måltid för att därefter ha förhöjd proteinsyntes i tio dagar. Samtidigt som bara 5 av det intagna proteinet br bränns som energi. En fullvuxen varg kan äta upp till 8-9 kilo kött på en dag, eller omkring 20 av sin kroppsvikt. Även lejon har stora magar och, och, och kan äta runt 20 av sin kroppsvikt under en dag. Ormar kan äta en fjärdedel av sin kroppsvikt i en enda måltid för att därefter ha förhöjt proteinsyntes i tio dagars tid. Ja, det är konstigt. Hur det visar sig nu helt plötsligt. Ja. Ja det, är härligt med en ny kunskap. ja, det här är spetsforskning eh, som visar att idén om muskelfulleffekten inte stämmer. Nej, precis alltså, men man ska inte dra för långtgående slutsatser. Studien visar till exempel inte att man får mer muskler ju mer protein man äter och inte heller att taket för muskelproteinsyntes ligger på 100 gram. Nej, så är det också. Man måste göra någonting för att få muskeltillväxten också. Ja, Mer än att äta? Alltså. Ja, ja, precis. Det räcker inte alltså. Mm. Nej, Nej. Inte. Men man kan dra slutsatsen att man inte måste blanda proteindrinkar varannan timme efter ett träningspass utan att det räcker med att äta en vanlig måltid. Och liksom, man kan nästan säga så här, det är kanske är bättre i, i att, liksom, ja, så att säga, trycka i sig mycket protein vid färre tillfällen. Då, då. Och spara, är lite, spara lite på organismen, va? det kan behöva vila också. Det behöver inte mm, processa en mm. massa jävla grejer nonstop hela tiden. Det Man kan leva sitt vanliga liv och äta sitt protein när det passar en bäst. helt enkelt. Ja, det är, Hur låter det egentligen för alla träningsgurus? Ja... Och, och Sen kommer vi tillbaka till det där med träning och då är det återigen det här med musklerna. Vilka muskler gör egentligen vad i kroppen och så vidare? Och nu har vi börjat dela sådana här med, med ja, 3D för se vilka muskler sitter under. Liksom. Mm. Vad gör de? Liksom? Gör de ingenting? De bara sitter där och sitter liksom. Har ingen ja, funktion? De gör ont till slut om man inte tar hand om dem. Men så kan man säga. Ja. Mm. Det verkar vara så att eh, 16 timmar fasta och 8 timmar äta varje dygn inte tycks hindra folk från, och som från att bygga muskler. Nej, faktiskt. Och att träna för mycket kan vara lite dåligt också. Överträ överträning är någonting som jag garanterar är det mest vanliga åkomman på gymmen. Mm. Mm. Så är det, helt säkert. Helt säkert är det. Så. Mm. Mm. Ja, vad ska man säga mer om det här? Det här är lite roligt faktiskt så där. Och, och... vassleprotein är ju liksom bra på det viset. Det tar kroppen upp snabbt samtidigt som effekten klingar av snabbt. I, i det här. Mm. Ja, lite, så, mycket bra saker har man kommit fram till nu i det, Dagens Nyheter och det, det är ju naturligtvis en inledande grej det här. Ja, normalt det. sett är det ju bara cirkus liksom. Av allt. Ja, jag förstår ja, mm. de Och den här jävla ja, gymindustrin den är ju bautastor alltså. Mm, mm. Folk är ju ändå lite småintresserade av sin hälsa och sin kropp. Ja, precis alltså. Och det här är... är ja, sådana här artiklar har inte heller förekommit i, i svensk mainstream-media någon gång. Och, och det här är inget svårt alltså. Och, och, man, man står då liksom... Ja, man ska säga att på 1,4 till 2 gram protein per kroppsvägt och dag är tillräckligt för att bibehålla och bygga muskelmassa. Så kan man ju säga att det Men det beror på hur hårt man har tränat också. Har man så att säga ja, det skapat man. ett större trauma och dragit av fler fibrer då går det åt fler byggstenar för att dig, kompensera, dig, ja, kompensera upp det. Ja, Bränner du mer energi så får du ta i mer. Jo men det här är byggstenarna, alltså. det är som muskelvävnaden, alltså. den går ju sönder, mm. det är det som är träningsverk. Och, och då måste de repareras. Och då måste du ha i mer reparationsmaterial, alltså. och det är proteinet. Alltså. Mm. Och, och det, här, det här är ju liksom inte sådär jättesvårt egentligen och, och helt otroligt att man kan lura liksom och svenskar äter alltså genomsnitt. Ja, det ett, är helt otroligt. Ja, 1,0 till 1,2 gram protein per kilo kroppsvikt dag i genomsnitt alltså. och, och då kan man ju säga att det andra de äter, var, ja, det är ju lite energin då, men trots allt så länge man har ett underhudsfettslager som det är ju en resurs, alltså en energiresurs. Det fyller inte mycket annan nytta eller funktion alltså. Jo, jo för fan för en tatuerare ser understött Ja, okej. Det är dit man vill liksom när man ska ja. med pigmenten. Ja, ja, även konditionstränare har alltså nytta av protein och det hjälper att reparera muskler och skynda på och återhämtningen. Det, det, det är det här liksom. Och håller man på med tunga lyft då är det ju liksom... Men problemet med de här tunga lyften är att man glömmer assistansmusklerna i väldigt stor utsträckning. Och... Det där blir som det blir helt enkelt. Men som mm. sagt, det är ju som jag sagt hela tiden under lång tid nu, så alltså, det här är ett projekt som vi har liggande framför oss alltså. Mm -mm. Och som sagt, speciellt just nu. Mm. Och Finlands sak i vår och en Andreas Svanbäck skriver att att älska Sverige är som att vara olyckligt kär. Det är ju väldigt konstigt. Och, och, ja, men det kan man väl säga rakt ut sådär att svenskar har ju en självbild som är eh, ja, väl... Tilltagen. Ja, men, så att säga, den är mental, <gåll> det den är specifikt. mentalt intränad helt enkelt. Ja, och det kan man också. Hur man, är, hur, man i, att... hur man i det här läget med det liksom geopolitiska kommunikationsklimat som råder ändå, ändå framhärdar i att det är som de här jävla lökiga Sundsvallspolitikerna. Mm. Mm. Hur kommer man ens på, hur skamlös kan man bli liksom? Ja. Det där med veta hut eller att hut går hem, det är ingen paradgren. Nej. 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 Just nu är det klädsamt att som svensk kalla sig för Finlands vän. Men hur genuint är det nyväckta svenska intresset? Förmodligen inte särskilt, konstaterar Andreas Wanbeck, kulturchef på Hufvudstadsbladet. Ett av mitt livs största tv-trauman utspelade sig 2014. Det var myskväll i december och... Eh, ja. Äntligen bar SVTs frågesport På spåret av till Finland. Vi tjöt av jubel här i Helsingfors, Lycklig över att vara med i burarna. Satt dessutom dubbla favoriter Filip Hammar och Fredrik Wikelsson mot Thomas Nordegren och Louise Epstein. Ja, Sveriges vassaste hjärnor, mina idoler, bara det liksom. jag gillar med Finland då, när Filip och Fredrik, och, de kan jag inte säga, för den ena är Filip ja, Hammar. Tycker jag faktiskt tar sig rätt bra alltså. Han flyttar från Sverige också. Samma jag anledning då. Vet, det ja, är. Ja, men rest... Jag känner säkert igen dem. Man får se bilder på dem. Ja, äh, resten där, är ju liksom. Ja. Ja, ja, ja mot Tomas Nordegren Epstein då på P1 eller P3. Ja, ja, det är hon. Ja, ja, jävlar. Med Eklund. Allt såg bra ut tills Sparen fick frågan om vad Finlands president heter. Ingen där visste svaret. Hammar av skröt med sin okunskap. Ja, jag tycker inte det ingår i allmänbildningen att veta vad Finlands presidenter heter. Om jag får slänga iväg en brandfrackla, sa han kaxigt i direktsändning. Känslan jag hade den där kvällen kan bara beskrivas med ett ord, smärta. Dittills hade jag som svenskspråkig finländare ohejdat och naivt beundrat det mest oh, med den riksvenska kulturen, glädjen, musiken, modet, självförtroendet. Det vet jag inte. <här> det, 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 det är ju ett, det är ett A i alltså, glädjen. Ja, men, men, du måste, han är kär. Du vet hur ja. det är när man är kär. Du har, ja, till ja, ja. länder, liksom, ja, ja. och med mm. i länder. Han är kär. Ja, eh, men relationen har alltid varit asymmetrisk. Det är jag som åker till Stockholm och jag som tittar på svensk tv. Jag som läser svensk litteratur. Eh, förlåt oss värliga. Sveriges intresse för Finland har under långa tider begränsats till fördomar om knivar, alkohol, och vemod och tango. Ett, sv ett Sverige för nostalgiker enligt Aftonbladets eh, Johanna Frändén. Hammars utspel i tv-rutan bekräftar det jag, liksom många före mig, anat men inte att erkänna. Det är plågsamt och olyckligt kär. Speciellt om de obesvarade känslorna riktas mot ens västra grannland. Man orkar helt enkelt inte tråna hur mycket som helst. Förr eller senare måste olyckan konfronteras. Trots hotande världskrig mår alltså det finländska självförtroendet bättre än på länge. Ja, nu tio år senare blåser vinden österut. Eh, det talas om Sanna Marin-effekten. Det är trendigt att vara finländare. Klädsamt att som svensk kalla sig finlandsvän. Markus Krunegård och Miriam Briant gör hipmusik på finska för världens lyckligaste folk. Anna-Lena Laurén och Irma Lehtosalo platsar på listan över årets svenska kvinnor. Finländska designlampor av Paavo och Lisa Johansson, Papén, säljs för bisarra summor nere i Paris. Vår nya president Alexander Stubb läggt namnet på minnet. Mm. Vi får se vad han är för flur. Det, det, en, en mm. det är lättare att komma ihåg än i stöd lär kungen vara lugna puckar. Han, ja, han lär kungen vad lugna puckar betyder när man delar med Ryssland och vi fick för första gången agera storebror när Sverige kom eftersläntrande in i Nato. Ja, man ska vara försiktig kanske också nu tror jag, för det, det kan bli liksom lite... Ja, att det har varit precis som man beskriver i den här artikeln, det är ingen snack alltså. Men det har nog dragit med sig mer saker än vad folk i allmänhet förstår och absolut mer än vad många, många finnar eller finländare tycks förstå. Det är helt säkert alltså. Ja, och, och trots det hotande världskriget är det mycket bättre än tidigare. då, alltså. Ja, men Sverige och, och, eller Finland och Sverige är inte trender. Vi är grannar just nu och därför med risk för att sätta våra länders goda, allt med jämnbördiga relationer på spel vill jag sätta det säger jag detta. Jag är rädd att Sveriges puttrande intresse för Finland inte är genuint. Nej, det är klart att det inte är. Det är ju så länge svensken tjänar på det som det är någonting. Annars mm. är det inte något jävla intresse. Nästan en tredjedel av svenskarna har till exempel fortfarande aldrig satt sin fot i Finland, än mindre listat över topp 10 länder dit man gärna vill åka. Under 10% procent vill lära sig mer om och ännu färre har tagit del av Finlands kulturutbud enligt en färsk undersökning. Jag förstår att det är skönt att ha en bred rygg och kura upp sig bakom när Putins vanvett tilltar. Men jag är rädd att både kappan och vinden kommer att svänga så fort någon snyggare statsman än Alexander Stubb dyker upp i horisonten. Sverige, jag behöver helt enkelt veta vad ni menar eller att ni menar allvar med er nyfunna kärlek till oss och helst med handling hellre än ord. Kom till Helsingfors och Vada bastu. Sluta överraska av att svenska är nationalspråk i Finland. Följ nyheterna från östgränsen eller läs åtminstone en bra finsk roman. Lär skriva och uttala finska namn. För att citera Philip Hammar när han efter På spåret-utspelet under 2014 där tvingades förklara sig. Finland är trots allt ett väldigt sympatiskt land, på många sätt mer spännande än Sverige. Ja... Det kan man ju S tänka på det här alltså. Det är ju lite sådär. Uh, mm. Jag tror inte de riktigt förstår lite de har bestämt över sitt eget land. Det gäller ju inte bara vinnarna. Uh. Ja, visst. Du, när det här vinterkriget som finnarna inte vann, alltså de förlorade det. Men, men, <laughs> men, ä, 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 och ja, Även om halva finnas befolkning tror att de vann. Mm. Ja. Men är det är märkligt det där också. Du, tror du att ryssarna kom över några, eller sovjeterna kom över någon dokumentation? Det är ju inte helt omöjligt. Men det är väl inte det va? Nej, det är det ju inte. Äh. Det är ytterligare mm. en som man inte vet för de har inte sagt man sa ju förr då att i, i, i händelse av ofred så kunde man tänka på några saker. Några saker var det att amerikaner alltid sprang och jagade men mm. mm. Medan ryssar alltid jagade dokument. Information. Ja. Mm. Det verkar mer långsiktigt. Och, och svenskarna har inte jagat någonting någon gång. Nej. För de är, har varit neutrala hela tiden. Ja. Sen 1809. Eller 1814 15 förlåt. Mm. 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 Ja, just det. Ja... Ska Sverige kriminalisera politiska lögner? Alltså, politik. Varför är det inte redan gjort? Ja, faktiskt. Alltså. Det är lite så. Alltså. Visserligen är det ju politik, då det är polityr. Och, och så det, det kan man ju tycka är lite sådär det är Nå, någonting ska göras acceptabelt som annars inte är acceptabelt. Mm. Och det som framförallt ska göra accept acceptabelt då det är att det blir sämre för allt fler i det här systemet. Ja. Det, det, det har liksom varit politikers uppgift hela den här resan framförallt nu, förklara mm. att det blir bättre snart. Mm. Skapa förtroende trots att alla ser att fan, det blir sämre och sämre och sämre. Ja, det visar sig då att eh, det är lite lika delar populism och delikatess. testa här ledamöter i det waleska, walesiska parlamentet vid lagstifta mot politiska lögner, rapporterar Guardian. Jag tycker det definitivt borde vara straffbart i det här. Och, och det är ju praktiskt nu med internet och såna här grejer där man kan hela tiden dokumentera vad folk faktiskt säger och eh, kräva att vederbörande svarar på frågan. Vad menar du här egentligen? Mm. Du har ju varit medveten om att det här, så kan du inte räkna ut att det blir så här då? Du har ju sagt mm. det här tidigare. Ja. Och, och, eller det är det inte så längre nu? Nu är det något annat alltså. Och då får du förklara vad det är som har ändrats och varför. Ja. Det där ja. det det ja. med, det det med att få folk på helt enkelt. Ja. Det är ju inte minst politiskt mm. <laughs> skulle jag vilja påstå. Och jag menar, ja. Det är väl de som har minst ansvar av alla vad det verkar, inte minst i Sverige. Det kan vara en prick i KU. Cool. Ja, det är vänster Played Symru Zymru som verkar för ett eh, självständigt Wales well som driver frågan. Torypartiet samt Liberaldemokraterna står bakom förslaget. Eh, allmänheten är med all rätt trött på att se vissa politiker ljuga ostraffat. Och säger Adam Price till tidningen då. Vi har makten att ändra reglerna så att alla politiker agerar med integritet, ärlighet och respekt. Träder lagen i kraft blir Wales först i världen med att kriminalis kriminalisera eh, politiker. Men jag tycker inte vi ska det. är Folkvalda ska det vara alltså. Det där med att ta bort den jävla benämningen politiker alltså. Eh, kriminalisera folkvaldas falska och vilseledande uttalanden. Ja, det är givet att det borde vara så. Och och Nog doftar det här populismen, är det så fel då? då? I USA på Washington Post, det är ingenting bra däremot, men som i alla fall skapat en databas bestående av Donald Trumps falska eller vilseledande uttalanden under sina fyra år som president. Och, och Summan är 30 573 gånger och det vanligaste osanna påståendet har han enligt tidningen upprepat 493 gånger att han styre skapat the greatest economy in the history of the world och ja, Detta upprepar Trump i snitt varannan dag när han satt i den positionen. Trots att den ekonomiska tillväxten i USA var starkare under tre tidigare presidenter. Dwight E Eisenhower, Lyndon B Johnson och Bill Clinton. och Nu kan man ju faktiskt lägga in här då för säkerhets skull att man mäter ju det här i pengar och pengar är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Så, så man får ta det lite för vad det är alltså. Hon, den som har skrivit ha artikeln är antingen helt jävla dum i huvudet eh, och, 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 och kommit, <gör> eller helt omedveten. Liksom, ja, ja, eller, eller inne på ett spår bara. Så här. Det är svårt att säga vilket det är. Men, eh, och, ja. och, eh, ja. Ska det vara olagligt att och säga så då, som han har gjort Donald Trump? Den uppenbara följdfrågan är också en nöt att Och, och Var går gränsen mellan en lögn och en halv sanning? Eh, ja, den frågan måste man ju få ställa till vederbörande. Mm. Varför sa du så här? Mm. Och är man folkvald måste man vara beredd att svara på vad, varför man har sagt som man har sagt i förhållande till vad man har sagt tidigare och annars. Hur svårt ska ja, det vara? Ja, det bör vara en, en grundförutsättning alltså. För, ja. För att, ja. ja. Och, och på, eh, Politikens trovärdighetsklyfta har blivit en gapande avgrund. Ja, det vet jag inte ens om man kan kalla det längre. Det är något bottenlöst bara. Ja. I en populism, desinformation och postsanning måste det finnas ett krav på att våra lagstiftare talar sanning. Vissa krav finns, som än inte i den omfattning som det Wilsonska förslaget förordar. I februari år dömdes Österrikes tidigare förbundskansler Sebastian Kurz till åtta månaders villkorlig dom för mened. När nära vän till hade utsetts till ordförande för ett av Österrikes mäktigaste bolag. Detta var förbundskanslern inte inblandad i, uppgav han i en korruptionsutredning. En kommission som granskade den österrikiska regeringen kunde senare avslöja att det var lögn. I vintras diskuterade DNs podd ”Älskade politik” huruvida svenska ministrar får ljuga. Eh, ja, där framgår att ett statsråd enligt regeringsformen måste förhålla sig till ett saklighetskrav. Ja... I Sverige kan en minister i teorin, men sällsynt i praktiken, bli åtalad för brott i utövningen av statsrådstjänsten. Alltså. Det har aldrig hänt. Det Blev vi åtalad? Ja, ja, det hände 1854 senast. Jaha. Som ett statsråd blev åtalat Det för står det? lite längre ner. Jaha, ja, det missade jag. Ja, men då så. Nu kanske vi ska ta upp det igen då. Ja, det är i alla fall mm. konstitutionsutskottet, KU, som kan besluta om detta och har i modern tid gjort det ungefär lika ofta som Nooshi har röstat Moderaterna. Det senaste åtalet av statsrådet var alltså då, som du sa, då, eh, 1854. Alltså, eh, ja. Snart 200 år sedan. <laughs> ja, det var bankbildningstider där på den tiden. Lika länge som vi har haft fred ungefär va? Va? Lika länge som vi har haft fred ungefär. Ja, så kan man säga. Någon, någon bildade bank där i trakterna och kvinnorna fick eh, rätt att ha och ekonomi. Och så det är det precis. Konstitutionsutskottet har förvisso årliga, <laughs> ja, för årliga utfrågningar av politiker som blivit KU-anmälda för misstänkta snedsteg. Däribland lögner, men de leder i regel inte till, äh, längre till kritik. Om den politiska lögner hade blivit olaglig däremot hade det åtminstone kunnat skapa en avskräckande effekt. Nej, jag tycker det ska bli påför... Alltså, vadå avskräckande effekt? Är det någon... Ska det vara en böjelse hos politiker att ljuga menar han? Eller är det... det är ju det nu och det där, där, mm. där. otyget måste vi få bort. Ja, då hade vi kanske sluppit makabra ordväxlingar som i söndagens tv-sända partiledardebatt när SD-ledaren Jimmie Åkesson angrep Eh, ja Magdalena Andersson då, att man har oändligt med pengar i opposition, inget nytt. Det hade vi också när vi var i opposition. Det är klart man kan lova precis allting men det blir inte så, sa Åkesson. Ja, han var, han var inte fel ute även om han samtidigt var det när han vågade säga ett par sanningens ord. Gösta boman måning. på den andra Gösta att vi ja. hade inte kunnat hålla på så här om folk hade fattat mer. Ja. Ja. jag det vet inte. Lite märkligt kanske. Ja. Oseriösa mäklare i alla fall. Tvättar pengar åt kriminella. Kan du tänka dig Ja, det kan jag tänka mig. Ja, det är som helt sjukt. Ja. Penningtvätten att oseriösa mäklare och bankanställda som samarbetar med de kriminella. Vilka jävla... Ja, kanske svarta... Jävla ligabildning! Vad är det där för jävla stil? Ja. Det där är ju ja. konstigt alltså. Mm. Jätte, märkligt. Mm. Verkligen. Och, och Kadhammar är i fart Den ryska nyhetsbyrån De TASS, journalist och ordförande för Korrespondenter i Stockholm. Och det här kommer vi in på det där igen. Hur, hur fan kommer det sig att inte USA har liksom intervenerat i det här? Mm. Kan man fråga sig. Jag, jag, jag tror det har med DCA-avtalet att göra. Skulle kunna vara så. Mm. Jag tror det har med Ryssland att göra. Ja. Det skulle absolut kunna vara så. Jag tror det har med kubal att göra. Mm. Absolut. Mm. Jag tror att det här är planlagt väldigt noga och innehåller massa faktorer som de lustigt nog i alternativmedierna i övrigt inte ens verkar kunna räkna ut att de möjligen kan finnas. Oh, ja, det, det är ju det är ett sorgligt kapitel. Jo men så. Mm. Det är det faktiskt. Ja. De är mer och mer om politikerna. De är mer och mer irrelevanta. Just ja att det det ja precis det. alltså. annat parti vill att EU ska kunna utesluta länder. Ja, det var demokratiskt och fint. Ja, ja men det är klart. Alltså. Centerpartiet är ja. för att EU ska kunna utesluta medlemsländer. Toppkandidaten ja. Abir al salani Ja, jag vet inte vad man ska säga. Tar upp Ungern som exempel. Hon menar att EUs demokrati lås på EU-pengar inte fungerar mot Ungerns regering. Ja. Och där... Alltså De där och så de verkar mer vara till för att ett fåtal ska... Ja, alltså, inga dissidenter, det kan vi säga. Med. Det, det är ju rena mobbningar många gånger på de där grejerna. Ja Konstigt, alltså. Mm. Ja, Eller kanske inte. Det. Nej, det är Nej. Inte det. Men det är ja, klart att folk måste börja se att det börjar bli lite som vi säger. Tror jag Ja Oh, det är svårare att förstå hur de kan undvika sig. Mm. Ukrainska, ja att man säga Ukraina det är ingen stat så heller så att det. Och det är inget land. Landområdet Ukraina där. Ja i alla fall den här konstiga administrationen eller vad man ska kalla den för. Vad de är för någonting. Mm. Ja de gör reklam alltså. Välj ditt äventyr alltså och det gäller rekrytera då legoknäktar alltså. Ja, till Asov-organisationen. Den som är förbjuden för terrorism och så vidare. För, ja, jag vet inte, hörru, det, är det? Är det på något vis svårt det här, tro? För många verkar det vara så, ja, fortfarande ja. tyvärr. Men nej, jag tycker ja. inte det. Och nu får du inte längre besöka Rinkaby-lägret. Det är skyddsobjekt, alltså. Det finns ett, ett gammalt flygfält, ett litet flygfält där jag tillbringade somrarna i Åhus. Okej, okay, det är ni ja, Skåne ja, alltså. ja, ja, visst, ja. ja Fädernet han lärde sig att flyga olika flygplan där, och sånt där på somrarna. Mm. Ja, men det, det är länge oväntat att så att massa flygplan, det kommer att komma fler grejer som blir skyddsobjekt. Ja. Men jag tror att det är så här alltså att uh, uh, ja, det verkar precis som att den här gamla skrönan eller legenden verkar ha någon bäring på sammanhanget också. Den här men jag var himler, tror jag med de här vita bussarna. Mm. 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 Men det var ju på Rinkaby det. Jaha, okej okay, det var det. Mm. Sades det i alla fall. Men, men, men så det. hörde jag av någon annan där då att, att ryssarna redan var där och snott honom. Och balsamerat honom. Ja, är det så så blir det ju spännande i framtiden. Mm. Ja, vad Ja, ja. Nej, jag vet inte. Så. Jättekonstigt. Nej, det gör fan ja. inte jag heller. Jag inte. Mm. Men det, jag, jag vet i alla fall att McGregor, han sa det att vad det gäller världshistorien, eller ja, andra världskrigets historia, så alltså det som skand, den skandinaviska delen i andra världskriget, den behövde mm. beskriva så Ja. Och Ja, Leopardtanks gör, gör den här Stridsfordon 90 sällskap då på Moskvas gator och torg som utställningsobjekt. Tänk att det är en tysk och en svensk. Ja. Ja. ja, det finns nog flera. En kombo, en ja. kombo som kanske varit förr i tiden. Ja. Jo, de har andra flaggor också. På ja. Ja. Faktiskt. Mm. Och eh, ja. Man, man ska göra stänga av delar av New York och göra det bilfritt och nu står det klart i Stockholm att man ja, inför miljö som klass 3 delar av city. Mm. Mm, jag fick jag fick och det gäller även fick Jag fick lära mig ett nytt ord här. Avgasbilar. Den var ny mm. faktiskt. <laughs> mm. Ja. Nej men de får väl liksom eh, stå på till folk kvicknar till liksom. Ja. ja. Och, och de kommer bara ha så, så lång tid på sig. Alltså. För, för mm. sen kommer andra saker som är, absolut inte går att bortse ifrån som man måste ta hänsyn till så att säga. Mm. Ovanpå det. man faktiskt kom, kommer... påverkar mer än Ja possibly. precis alltså. Och är man rädd för miljöförstöring och sådär grejer då kan man bara fundera på vad strategiska vapensystem ställer till med för miljöeffekter. Mm. Mm. Varför inte strategiska kärnvapen som nu mm. Ryssland övar med nu? Nej, det är bara taktiska ja, de övar de med faktiskt. De visar att de har de i alla fall de andra. Mm. Ja, det är inget snack alltså. Ja, och i, i Afrika går det dåligt för eh, USA faktiskt. Mm. Och bättre för Ryssland. inte mm. Ja Ja, någon liten okänd stat där. De håller på hela tiden. Det verkar liksom som att... Uh, ja. Det där Afrikom det verkar gå lite sådär alltså. Mm. Mm. Det är på tiden att det bara går lite sådär. Ja. Det enda som hände när det sattes på, på plats det var ju att den muslimska terrorismen ökade. Ökade som fan ja. Konstigt hörru. det som in i märkligt Ja faktiskt. Mm. Faktiskt, det var konstigt. ja. Och, och ryssarna tog sig in på en amerikansk bas och började bo där också. Liksom. Ja. Mm. Och nu florerar det små filmer där de dansar. dansar och, och <laughs> tänker att de krigar så hårt mot varandra annars. Mm. Mm. Nej, de verkar... Men det här, jag, jag vet, man vet ju inte heller. Man ser en sån liten film. Är det verkligen en ifrån ifrån? Ja, det vet man inte, men, men i generellt sett så vet man i alla fall vad de har gjort de här olika ländernas ledare. Och det verkar långsökt alltså att tro att det här är... Men att det ska spelas upp en teater som... Mm. Mm. Man kan nog också räkna ut det. Hade de nu i det här militärlägret grävt skyttegravar och bara skjuta på andra, då hade vi nog hört något om det. Vi, ja. mm. Det har vi inte sett och hört. Alltså. Nej, det verkar inte vara någon som verkar intresserad av det. Nej. Det verkar kort sagt mest vara svenskar som är intresserade av det. <laughs> The bravery of being out of range. Mm. Faktiskt alltså. Och Systembolaget? Ja. Det går fantastiskt alltså. Ja. Det är ju lite lattjo. Faktiskt. Jag har ingen artikel. 555, 551 miljoner kronor före skatt och med fördubbling från föregående år, 248. Ja, det var inifrån Systembolaget. Korea koreanerna jobbar ju på bolaget. Mm. Ja, och sen kommer... Jag ser, jag, ser, jag, ser, jag ser inte inlägget. Nej, nej, okej. Du var ju taggad i det också dessutom, såg jag. Mm. Men jo, det... jag ser det ju på min sida, men inte på ja, min ja. sida. Alltså. Ja, du... Eh... Ja... Det här med hus och ja... Mm. Det var en ganska intressant tankegång den här lilla filmen. Ja, man kan säga så här att husprishöjningarna har ju försörjt landet. Så det. För det är ju trots allt inte så att inflation, det här begreppet och vad det är för någonting i verkligheten och så vidare. Det, det haltar ju så jävla dumt så det liknar ingenting nu. Det måste alla se liksom att Ja, men vi säger att vi fryser ekonomin och så delar vi ut en jävla massa pengar och så ser vi, leder det på något vis automatiskt till att priserna går upp hos eh, livsmedelsaffären? Eller så. Varför då i så fall? Mm. Vad är det som händer? Däremot finns ett inbyggt tillväxtkrav i systemet alltså. Och den här räntekomponentens närvaro är det här som gör att det måste bli mer cirkulation på pengar och det innebär att den här prishöjningen måste till för att svälja mer pengar, för att svälja den här, ja, så att säga, kravet på tillväxt då. Mm, mm. Där måste man höja priserna alltså. För att det här ska ja, se trovärdigt ut. Ja, ja, ja. Om, det måste, om det måste bli mer pengar i systemet tack vare tillväxtkravet. Mm. då måste ju nästan priserna gå upp också Nej, de må måste höjas. Ja, men för, oh, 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 för, oh. för att vi behålla men det är det, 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 systemet, det... konstigt nog. Ja. För vad som, om det inte sker, då är ju alla människor helt plötsligt en jävla massa pengar. Mm. Mm. Och då blir det, ju det är, som är liksom tvärtom är. Här mot det som mm. sägs då. Och, och det här kan ju vi börja liksom dra i lite på det sättet därför att det kommer de inte att göra alls i USA alltså. Mm. Det de, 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 de är, de är inte värt besväret där. Men vi, vi måste ta vårt ansvar därför i det här. Och, och det, är, det är liksom inte mycket att be för. Vi har liksom... Ja, speciellt vi i ja, Det är befolkning. ju vår jävla käpphäst ändå. Så. Ja, det, det är ju liksom vi som har släppt till så att det har blivit möjligt att hålla på sådär över hela världen. Det får man ta på till lite grann. Ja, faktiskt. Ja och sen var det massa muskler och grejer och Rysslands premiärminister Mikael Misjustin undertecknade ett dekret om regeringsavgång när Vladimir Putin svors in igår då. Alltså det är i lag. Du försvann, jag vet inte. Va? Du frös och försvann men nu kommer du tillbaka. Jag? Mm. Jaha. Bilden frös och ljudet försvann för mig. Men nu är du tillbaka igen. Jaha, se där ja. Och ja, det vet man ju inte nu för tiden, hur det här är, är liksom. Ja. Okay. Men, men som sagt, om det här DCA-avtalet nu är giltigt, då får man nog anse att någon har haft rättskapacitet nog att skriva under det där. Mm. Och, och det innebär ju någonstans att det här eh, diskussionen som pågår nu och det här beslutet som ska tas då om det där, det blir ju någonting. Va? Eller åker vi ur Nato om vi inte godkänner det där? Eller hur fan tänkte de? Och, för jag för jag är, det är, inte. är vi med i Nato så står vi under deras befäl, så gör de som de vill i alla fall. Visst. Ja. Och det där vet jag inte om... Och, och, eller ska vi satsa på att ja, försöka slinka ur det här på något sätt? Vi ska kanske ska göra en demonstration? Gå ut och skrika på gator och torg? Vi skriker att vi vill ha frihet. Ja, ja precis. Ja. Nej, jag vet inte riktigt exakt vad som är mest effektivt att skrika. Jaha, frihet. megafusket. 18 miljarder i bidrag. Noll koll. Alltså Jens Nylander. Ja. Om Arbetsförmedlingen det där. De ja, visst. Det är ja. speciellt alltså. Mm. Ja, 18 miljarder. Fan, det är ett bra Spännande då. Ja. Men mm. det gör ju igen den jävla räntekostnaden. Den måste försörja Det var väl så, det var väl någon sån här uh, historia. Det där reseloppet som då gick så snabbt så du, som du sa. Det där mm. sköt vi nog lite förbi för det var ju faktiskt så att då gjorde Donald Trump honör där. När de sjöng någon nationalsång typ. Okay. Och det kan han nog inte göra om han inte är... Ja, man kan inte... Det kan han väl men... men ja, jag ser, jag ser var du siktar. Ja, alltså. ja. Ja. Men jag menar kom igen varför? Han måste vara den enda ex-presidenten i hela världen med 40 motorcyklar och 40 bilar med blåljus och egen ambulans och grejer så fort han inte rör på sig. Ja. Det, det är det ju, ja. Mm. Och Iran då, deras kärnkraftschef säger att nu är man minsann redo att hjälpa Saudiarabien att utveckla sina nukleära program. Ja, ja det där är ju mer naturligt än Saudiarabien och Israel i alla fall. Ja, men det kan man väl säga. Mm. Ja, det tycker jag. Mm. Tänk, det verkar som de är de muslimska slut samman. Ja men precis alltså. Mm, enas, ska man ja, säga. Det verkar konstigt ena. det här med, med Arabvärlden överhuvudtaget. Att det var ju liksom panarabism där innan Sykes-Picot och 20-talet och freden i Lausanne. Mm. Ja, Abdullamid var där i trak trakterna också va? Det var han. Mm. Det slumpade sig så ja. han fick tid. Ja. Han hade lite moral där. Han sålde ingenting, han såldes inte för pengar. Så. Nej, nej. Han var ingen svensk. Nej, han var inte svensk. då, Han var raka motsatsen. Det fanns varken mm. blått eller gult om roligtvis. Ja Men det var sjöng honom i alla fall. Alltså. Ja. Mm. ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Ja, och Maxine Waters kör samma sak som Svenska Dagbladet står på med. alltså. Och, och fast det, I hennes fall handlar det om att man säger då att Trump-supporterna bygger upp sig själva inför en framtida kamp. Ja. Uppe i bergen på ja, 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 De bygger upp sig själva. Ja. I USA och England och Sverige ett högt anseende i de högerextrema kretsarna, kretsarna ja, i världen. Då. Mm. Forskaren Jonas Trolle slagsmålsklubbar och konspirationsteorier och våldsbejakande retorik. Den svenska högerreservismen har förvandlats till en decentraliserad och svåröverskådlig kommer. Vi gick igenom den här artikeln i Svenska med. Mm. och vi, vi sa, ni sa, på tal om Försäkringskassan då alltså. Ja, deras logga alltså. Det var mm. ja, NMR alltså. Ja, vi försöker få ihop det här alltså. Ja, ja, ja. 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 Men det är ju ganska bra, vi får upp allting på, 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 på några rader alltså. Jaha, och sen så har då eh, SD då, har det fram då att, eh, ja, eh, ja, lögnen är SDs partiskäl. Ja, jag vet inte. Kalle, Kalla fakta har då eh, håller på med trollerier och så vidare. Och så där och, eh, det kanske inte är sådär jättenytt va? Nej, det tycker jag inte. Jag menar vad fan... Jag menar lögnen... vad fan med ekrot och Tricky där alltså. En annan Trycky Dick. Ja, du, alltså... Ja... Menar, lögnen är väl partipolitikens skäl helt enkelt? Ja. Det, det kan man säga. Ja, men det, det, ja, det är som jag skrev nu också. Liksom att, alltså pa, pa, mm. politiska partier, de har inga trollfabriker. De är mm. trollfabriker. Och det som vi var inne på förut tidigare, liksom det är de trollar och det skapar mm. förtroende för system där allt blir allt fattigare hela tiden. Och aldrig adressera den här monetära grundfrågan. Om Nä. inte vi är att trolla så vet jag att det var att trolla är. Nej. Faktiskt alltså. SDs trollfabrik avslöjade Kalla faktas granskning. Ja. Nej jag vet inte vad man ska säga om det, där. det är ju så jävla självklart så det är jättekonst. Mm. Man kan ju man kan hårdra dem, så jag tar miljöpartiet mm. ta Miljöpartiet då. Ta sossarna. Ja de, de som har funnits länge har nog inte minst Trollfabrik, men jag tänker på Miljöpartiet för de är ganska små. Mm. Men de, man kan väl säga att alla miljöartiklar, det är ju fan trollartiklar <laughs> Så... Ja. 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 Vi lever i trolltider helt enkelt. I tomma. Ja. Och Kuba börjar utveckla samarbetet med Ryssland. Det har de ju haft förr. Det har de. Det är lite speciellt. Och de börjar med arbetsbesök. Och... Grisbukten minns vi. Mm. Dahl ja. minns vi. Ja på tal om det. Tacke Karlsson det upp en intervju här nu med en CIA-snubbe som var med när de tog livet av Che Guevara. Jaha. Och, och han var även med på Big o Pay, eh, Grisbrotten. Grisbrotten ja. och Pay, mm. Ja, Den var väl en trekvart. Jag han bara kollade 10 minuter igår. Ska se om jag kan hitta den. och titta lite på den. Ja det, det, li det, li jag det ligger ju liksom i tiden också. Mm, visst, visst. Fanns det telekom då? Oh! Mm. det gjorde det. Dock inte sjätte generationen som har fått igång i Kina. Mm. Ja det var ju det konstigt Nä, var... alltså för, för... ja. Första då hedersmedborgaren det var väl Churchill. Det var väl 63 va? Det, det var Kennedy som utnämnde honom det jag tror jag. Mm. Okej. Okay. Ja det vet jag inte. Alltså. Mm. Sen blev det Raoul Wallenberg ja. Mm, två. Mm. Undrar om det här sitter ihop på något vis? Skulle du kunna göra det. Ja det kan man säga. Mm. Det jag undrar mest egentligen är om det någon som tänkte att det skulle bli något redan då. <laughs> ja. Och Det kommer ett kåseri här som jag tyckte var lite roligt sådär men det tar lite tid att läsa. sådär. Så. Men det handlar väl just om det här med om man tappar det här med, med bevakningen över nyhetsflödena och så vidare. Mm. Då får man liksom börja om och gå tillbaka och se och var tappar man bort sig? Hur länge hänger man med om man ska komma in i matchen igen? så att säga mm. Det här är ju någonting man måste lära sig att leva med på något vis. och, och måste, Man måste sortera på det. Man kan inte liksom bara eh, sväst, alltså saklöst svälja allting och tro att man ska... Man, slut... man behöver bli man bör bli mer medveten om hur man tar till sig och hanterar information. Självobservation. Mm. Det är, är sållningen som blir det viktiga till slut. Liksom. Ja, ja, ja. ja, signal eller brus. Mm. Vi har varit inne på det där förut också. Tror och här, här tar man exemplet då med tv-serier då eller såna här mm. ja. Och, ja. Men grejen med tv, för det är någonting som... Många gånger när folk tittar på tv-serier, så klart, de skiter i de skitrar på det. Vet du varför? De får ändå reda på hur det förhåller sig på slutet. Så de ja. behöver inte tänka på En annan, jag kan inte låta bli när jag tittar. Det är därför det är så tråkigt mm. att titta på filmer. Och kolla han ju, skurken. Min fru bara tittat på det. Det vet inte mm. du. Jo. Och fem minuter senare så är jag med. Mm. Är... Men nu är det inte bara då Sverigedemokraterna som har problem eller Socialdemokraterna eller Centerpartiet eller... Ja Liberalerna har ju ingenting, de har ju knappt någon verksamhet kvar så det, ja. Intern kritik inför Vänsterpartiets kongress då. Ja. Men det är som sagt det där med idealismen och och ur ett filosofiskt perspektiv, det är det, man vill gärna ha de här eh, ideologierna istället. Alltså. Det ska vara någon form av... Ja det tror jag det måste de ju ha. För ja, att, för går det går inte. Nej. nej. Den dagen de slutar med det och börjar med sakfrågor, då är det färdigt med partipolitik. Ja. Och vi är på väg dit. Vi lever i partipolitikens otödstid. Mm. Ja. Ja, för... Godnatt till vår nuvarande folkvalda representation skulle man kunna säga. Visst. Istället för godnatt jord. Ja, men lite så. Alltså. Mm. Mm. Och med, med, medlemmarna känner inte igen sig och saknar de skarpa skrivningarna om socialism och kapitalism och sådana här. Ja men vad har dessa skarpa skrivningar någonsin gjort? För nu har Vänsterpartiet funnits i... Ja. ja sedan det, det startades. Det, det är mer än tre det, år Ja. Och in, om inte, det var i alla fall revolution Om inte, om inte, om utlandet, om inte, om inte om... Ja, om inte hundra år så whatever. Liksom. Mm. Så jag menar, vad är ord utan agerande? Ja, det är ungefär som socialdemokratins artikel i, eller paragraf i partiprogrammet om att avskaffa monarkin. Ja mm. Det har inte gått sådär. Alltså. Och, jag, och jag säger ju inte att ord är oviktiga, det säger vi absolut inte va. Men jag menar ord utan handling, det är ord utan mm. handling. Vallenberg umgicks han, umgick han, umgick han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Det blev inget monarkiavskaffande där inte. Nej, nej. de hade som sagt 50 år på sig. Ja. Men det kan man ju förstå eftersom det är en gammal monetär kungamakt det här. Ja, ja. Det hade blivit ett jävla rotande i gamla... Ja, ja, ja. Nej. Så, nej, det kan de inte göra. Nej, det är inte en möjlighet alltså. Mm. Och Donald Trump vill hö hö öka kostnaderna, eller höja kraven på Nato igen. Mm. Mm. Och Det är ju svårt att säga emot honom. det nu ska finnas en försvarsallians så ska väl den fungera så bra som möjligt. Eftersom det tydligen finns ett hot då som vi måste försvara. Ja. Oss så det är... Ja. Mm. Ja, och Tove livendal kommer in från Svenska Dagbladet då och, och tycker att vi förtjänar bannemej bättre. Och, och det här är ju lite tungt när hon gör en sån grej. För man måste nästan tänka, ställa sig frågan. Det handlar om partiledardebatten. Ja, ja. Mm. och då undrar vi faktiskt om det verkligen är ett rimligt antagande att ingen inblandad i den här partiledardebattsändningen förstod vilka alltså opinionsbildningsmässiga effekter som den valda, valda dramaturgin skulle få. Alltså. Att de de fattar liksom inte att eh, de skulle framstå som idioter och, och, och så vidare. Mm. Och om de nu inte fattar, har de inga gubbar omkring sig Det var det ingen alls, inte på, inte på tv eller... Ja. Mm. Alla tänkte att det blir bra, nu jävlar, mm. nu kommer folk att älska oss. Med andra ord, så här, vi, vi undrar alltså inte varför man nu gör så här. Det gör vi inte. Vi vet att det är dca talet i tio år som gäller. Mm. Så enkelt är det med den saken. Mm. Ja, man behöver inte säga mycket mer faktiskt. Det finns ett avtal. Det är på tio år. Läs det! Ja, Jan har gjort det. Ja, ja, men så. Och, och, och som sagt, att det ändå alltså, att USA betraktar att det, redan, det är som att det redan finns ett påtecknat avtal. Det, väl, det säger ju någonting att det måste finnas någon form av delegering gjord tidigare. Där man upplever från amerikansk sida att man har någon påtecknare av det här då med tillräcklig rättskapacitet alltså. Det får man nog utgå ifrån, ja. ja. Det liksom måste faktiskt vara så. Och, och den som inte kan räkna ut att det inte ska bli världskrig med kärnvapen, den måste ju liksom söka hjälp snart alltså. Ja, så vad kan det handla om allt det här? Varför dessa rigorösa grejer? Jo, därför att man ska så att säga mötas någonstans i det här och göra mm. ett slut på den här löjliga konflikten. Och vad sägs om hemma hos den part som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Skulle det kunna vara där? På en guldbro. Ja men till exempel. Som lustigt nog åkte förbi då i samband med den här Corona. Exakt, ja, ja. Ja. Men är det ingen som tycker att det verkar väldigt mycket tillfälligheter för att bara vara som liksom, om det slumpar sig så. Väldigt så man får tid? välskrivet manus. Ja men det är som sagt om det slumpar så man får tid så. Mm. Ja, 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 ja. Och Tove skriver så här alltså. Ja, och vi har sagt det tidigare också. Det, eh, ingen ska sakna den här meningslösa teatern som de här spelar upp nu. Mm. Nu kommer det fram fler trollfabriker helt säkert. Ja, ja, ja. ja, ja. Och, och så visar det sig att alla håller på så här och fuskar och ljuger hela tiden och allt har gjort. Vem saknar mm. de då liksom? Det är ju Jag är bara saknar det. en lugnare. Ja. ja men all, alla vet att politiker ljuger men inte de som har röstar på. Alla andra ljuger. Mm. ja inte inte. Men, det men, och, och, men själva krigs... Om, om vi kollar då på hur tidsaxlarna ser ut. så Själva, eh, alltså den kinesiska militära verksamheten. Det, alltså, det segmentet då. Så, så mm. måste ju det ligga någonstans i tiden. När, när så där, fram till presidentvalet i november. Ja. Oh. Från nu det är det sex månader alltså då eller vad det? Det, det är? Det är ju ett ekonomiskt haveri för jag tror inte Trump vill ha det i knät. Men, ja det är fem, fem månader i alla fall. Mm. Det, här, det här måste ju liksom spelas ut i en viss ordning. För att nå de opinionsbildningsmässiga effekter man strävar efter. Och, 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 och sen ska det bli fred då. Och den här freden måste ju då, då kan man inte ha den här lilla Asterix och tvedräkten den där lilla. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Ja, mm. mm. jag vet vad du menar. Ja, svensken alltså. Mm. Mm. Ja, exakt. Ja. Och det finns få tillfällen som Tova känt sig så allinerad från svensk politik och journalistik som när han lyssnar på partiledardebatter och samtliga och, inblandade bidrar ofta till att göra det offentliga samtalet sämre, inte bättre. Den som bänkar sig framför tvn för att ja. nu två timmar till del av vad riksdagspartiernas ledare har att säga om samtidens viktigaste frågor är värd något bättre än vad som presenterades på SVT i söndags och, och några hygienfrågor man kan ställa i de flesta sammanhang som handlar om informationsöverföring är blev jag klokare efter de här två timmarna? Eller fick jag lära mig något jag inte visste tidigare? Kände jag att de här personerna som medverkar visar mig eh, som åhörare respekt? Och i det här fallet nej på samtliga frågor alltså. Ja, men då skänkte du insikter till henne i alla fall? Ja, och fint. kanske skänker insikter att hon redovisar det här som hon gör nu. Uh, hur mycket av detta är SVTs fel och hur mycket är partiledarnas? Ansvaret är delat. SVT har makten över inramningen, ämnesval, och ordningsregler, scenbygg och programledare. Det ger ett ansenligt inflytande över förutsättningarna. Gängkriminaliteten förpassades till de frågor som inte bedömdes vara värda att ta upp. Att det är krig både i, krig i Europa och, och val i EU märktes knappt. Att passa, och I passagen om försvaret förklarade alla att Rysslands invasionskrig mot Ukraina har, fortsatt, har påverkat förutsättningarna även för svenskt vidkommande. Men istället för att pröva den politiska handlingsplanen lotsades partiledarna, sa programledarna, in i frågan om finansiering. Som om det faktum att partierna hade kommit överens i en parlamentarisk utredning gjorde att inga kritiska frågor om sakinnehållet fanns kvar att ställa. Det finns det, inom parentes. Ja, så håller det på så här alltså och, och... ja... Varför ramas debatten in så att den, den som försöker förstå varför en stor mängd elever lämnar grundskolan varje år utan att ha grundläggande kunskaper med sig försvaret svaret att det beror på att elever går på skolor drivna som aktiebolag? Det skulle inte accepteras som förklaring i en enkel argumentationsövning, särskilt om det bara rör sig om runt 15 procent av Sveriges elever. Och Public service behöver ha en ambition som handlar om att hjälpa tittaren att, som, att sätta de politiska motiven i en större kontext och tillföra fler perspektiv. Ja, jag vet inte. Det, det är ju liksom. Det är som sagt, det går ut på att förklara att den, den politiska representationen är helt överflödig. Den behövs inte alls. Och det här är inte första artikeln då. Som, nej, nej. nej utan, alltså, det, här, det här börjar ja. bli ett mönster. Ja, det är ett mönster. Mm. Så. Ja. Vem vann debatten? Brukar man sidlinjefråga ett sådana här övningar. Ingen, i mitt svar, säger hon. Däremot har varit många som förlorar både tid och respekt. Ja. Mm. Ja. Det, det är ju som det jag är. Liksom. inte en av för jag la ingen tid på det. Jag har ingen nej, det jag gjorde för... inte jag heller. Nej, jag finns absolut inte. Alltså. Nej. <laughs> Och, och du delade ju den där och ledare då, TV-sända debatter gör ju ja, klokar utan tvärtom. Mm. Och, det här, och det, det här måste... Alla man... ledarna är ju överens mm. i svensk media om att den här partiledarrabatten den var ju... Ja men precis. Men, men mm. det är det här jag menar då alltså, när, när Maxine Waters och Svenska Dagbladet. Nu gör det här högergänget, och nu gör de mm. boxningsmatcher och grejer då. då. Och, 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 och tränar på det för att kunna ställa till kaos då. Och ja Ifall Donald Trump skulle förlora eller så där. Och så vidare. Ja. Och, och, och sen kommer det här då också i ett stim, liksom, ett skov med mm. sådana signaler som pekar på samma sak. liksom mm. och, och ja, jag vet inte okay. vad man ska säga. Ja. Nej. Det är just det när det är som det är. Ja, men nu är det så jävla uppenbart hela tiden. Så ja. Vad ska man säga? Och så nästa artikel i, Dagens, eller i Svenska Dagbladet, lågt valdeltagande, dom över partierna. Och, och det är klart att eh, den rubriken säger vad den säger alltså. Ja, Signalvärdet är vad det är. Ja, partipolitik verkar inte stå högt i kurs i media nu och då får man ändå betänka att de har fan levt på det evigt mm. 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 Ja, det, det är mycket speciellt alltså. Vladimir Putin sa häromdagen, om någon har beslutat förinta Ryssland, då har vi all rätt att försvara oss och svara på attacken. Ja, det kommer vara en global katastrof, en världskatastrof. Men jag som rysk medborgare och ledare av Ryssland frågar, behöver vi en sån värld utan Ryssland? Och, och det är väl då lite av dilemmat för svenskt vidkommande, ungefär som i Finland. Rätt många svenskar är ju präglade så hårt att, nej, det är bara jävla skit, ja. skit alltså med Ryssland. Ja, var... Ryssarna är, det är, det är, det är, det är den moderna tidens judar. Ja. Många svenska ögon. Ja menar, det är, Vilken underbar jävla människosyn. Alltså. Ja, ja, på 30-talet var judarna, nu är det ryssarna. Mm. Skämmes de med ja. fan, som Ja, skämmes de med fan. Det är, fan, alltså. ja, det är ja. En kvinnas dröm, president Michelle Obama. Nu vet inte jag vad uh, man menar här. men Riktigt. Barack Obama är väl ändå man i alla fall. Ja. Och... Jag vet inte. <laughs> <laughs> ja, och därmed är det inte sagt att Michelle Obama är kvinna. Det har jag inte sagt. Så, ja, det lämnar jag öppet. Alltså. Så... Mm. Mm -hmm. Det gör vi. Det lämnar vi jävligt ja. och, och... Michelle. Ja. Och sen tog jag upp våra gamla kära <laughs> mullor där. Den där som garvar. Ja, en ja, gammal ja, favoritbild. ja. sprang jag på. Och eh, Vladimir Putin är alltså insfuren igen då. Och, och Frankrike skickar dit sin mm. ambassadör och Tyskland bojkottar. Och det innebär att man har någon form av delad syn på det här alltså. Ja, och det är väl inte jätte, god, jäte, för irka. Nej, det kanske det inte är. Nej. Mm. Faktiskt. Och så har vi Victoria Nuland som Kim Jong-Un och eh, som sagt den franska ambassadören i Ryssland blev uppkallad till ryska utrikesdepartementet. Och det här krigshetsandet och ja... Mm. Och, och en Paris. Halvtimme, den där? En halvtimme mm. hinner man ju säga, höra en hel del saker. Och engelsmannen kallades skyndsamt dit och han lämnade, han lämnade efter en halvtimme. Det ja. Ja, var han som lämnade? Okay. Ja. Jag vet inte. Och prata med pressen ville de inte göra när de lämnade nej, nej. Vilket ja. också är en jävla grej egentligen. Borde de fan inte kunna neka. Om du nu har sådana tjänster. Nej. Borde inte kunna neka. Nej, jag vill inte uttala mig. Jag skit i om du inte vill uttala dig. Du är ju folkvalig jävla idiot. Gör vad du ska för helvete. Schas! Ja, lite grann så. Ja, det där, är, det där är ju liksom... Mm. Vi är inte i krig med, inte heller har det ryska folket inte heller med det ryska folket. Vi har ingen önskan att förändra regimen i Moskva, säger Makaronen numera. Ja. Ja. Och skicka dit tusentals främlingslegionärer till framtiden. Mm. Men det är de nog överens om. Det tror jag med. Det. Hyfsat alltså. Ja. Ja, ja. Faktiskt. Jag tror, att, jag tror att Makaronen är hyfsat nöjd med att kunna sända dit dem och låta någon mm. annan ta hand om mm. Hantera det. Och Polen har en domare som hoppar av där och vill söka politiska asyl i Vitryssland. Ja. han. Ja, det är lite sådär faktiskt. Det är inte så pjåkigt. Nej. Mm. Och Schweiz har börjat avblockera ryska tillgångar. Mm. Ja. Och Peskov är på det där med... Icke-strategiska kärnvapen relaterat Det är ju konstigt alltså. Ja, upprepare upprepade bara vad han var medveten stort mm. Ja, jag vet inte. <här> det, se, det är liksom rätt så klockrent vilket håll det går åt, vad som ska ske, vilka, ja. vilka ja, så att säga, mått och steg som vidtas, effektueras. Mm. Faktiskt. Ja. Det rullar på. Ja det får man väl säga va. Mm. Och, och ja som sagt det här med att sätta upp det här gänget från Ukraina på lista där och är det 15 då är det stopp och sen så är det. Mm. ja, Det kommer ju hända otroligt mycket närmsta tiden alltså. Och, det verkar upplagt för det. Ja. Deprimerande det nog så känns det ju liksom Ja, det känns lite klemta alltså att inte de kan sträcka sig lite bättre. De som håller på med folkbildning eller vad de nu håller på med då. Du la ja. ju upp en här lite längre ner, det är från Sundsvall också. Ett religionsråd som mm. en sig med Taiwanresa. Hon skulle åka till Taiwan och studera sjukvård. Men så var det så dålig ekonomi så hon la ner det då. Hon bidrog liksom. Och sen visade det sig att det gjorde inte alls det. Det var researrangören, det var för få resor, det var de som var boka. Mm. Ja, men Det är ju så jävla pinsamt som man... Mm. Hon, har, hon har inte alls tagit tillbaka pengarna själv eller? Inte något. Äh. Naturligtvis äh. inte. Oh, jag, nej. Kom, jag kommer inte ihåg längre, sa hon ju. Nej, exakt. Jag kommer ja. inte ihåg. Det är ju bra att det finns dokument då. Ja. Mm. Om nu minnet är så jävla dåligt. Mm. Ja, ja. Det, det är lite bedrövligt i alla fall, alltså. det, det måste jag ju säga. Ja, alltså. ja, och Tobas Bildström bestämmer verkligen vad varje individ upplever och känner och så vidare. Ja. Bildström är en klippa. Ja, nej, det, det, det är som, så löjligt som det kan bli. Oh. Och, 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 och för att mappa ut ordentligt och vilka som står bakom vad så har vi den här Gui Minhai Hedras med födelsedagskalas då. så Ever Suspect-gänget är, alltså, say, suspect. det är inget med i det där då naturligtvis. Men du, jag måste upp förpiken igen. Ja, men jag är klar nu alltså. Ja, men fint. Då kan du tacka och här hej då till allihop och jag göra. Det Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. <laughs> ja, <okay. laughs> Tack ska ni ha ha ja, okay, det bra. så bra. Vi görs ja, hej, hej. Ja, nej, jag vet, jag vet faktiskt inte vad, vad jag ska säga riktigt i den här meningen nu, för det, det börjar ju bli liksom. Eh, lite töntigt helt enkelt. Och, och ja, vad fan liksom. Ja. Det kommer att gå som det ska. Så alltså. Gemin Heidi, det här med den här svenska ambassadören i Kina som fick sparken och det är ja. Det, det är samma som vanligt alltså. Samma gäng, samma intressenter, samma syften, samma korruption. Mm. Med det, kära vänner, så tackar väl jag för ert intresse, så återkommer vi då senast på fredag. Och så får jag önska er en trevlig piglördag. Tjing tjing!